Hej Mikael! Ja. Nej men hej Axel! Och hej alla ni som tittar på ännu en spännande RimWorld-stream här från Frankens värld med oss här på Vi spelar rollspel. På lugna favoriter 107,3. Och jag kommer trycka på play här medans jag uppdaterar oss lite snabbt på att vi har kommit en bra bit i skeppsbyggandet. Det var ju ganska, har varit en lugn sommar än så länge. Inga raids, inga robotar. Förra streamen var ju lugn, men streamen innan det var typ den mest actionladdade vi någonsin haft. Så. Ja, det var galet. Vi är mitt i en värmebölja, vilket har gjort att jag har blivit tvungen att placera. Jag kommenterade inte det förra streamen, men jag fick skicka några av dem in i frysen en liten stund för att kyla ner sig. Och en grej som jag funderar på om vi ska göra idag faktiskt, eftersom ja, vi kan inte bygga skit mycket på skeppet just nu tror jag, så tänker jag att vi ska nog bygga Recon Armor. Ja. Vilket är ascoolt, men ganska dyrt. Avancerade komponenter, plastil och uran, och det är ju de grejerna vi behöver till rymdskeppet. Men samtidigt så vet vi att när rymdskeppet ska aktiveras så kommer det att komma så fruktansvärt mycket raids. Så vi behöver att alla kan vara med i försvaret och överleva så länge som möjligt. Eller så kanske vi kan välja att lämna några bakom oss. Faktiskt. Ja, på när vi drar med rymdskeppet menar du? Att man liksom cyniskt offrar alla utan Frankie som Meritti eller något. Ja, exakt. Det är de som ska föra säden vidare, som man säger. Tycker jag hör ett lätt brummande ljud i bakgrunden. Fler som hör, eller är det bara jag säger sadistor? Nej, jag tycker också jag hör det när du pratar, Axel. Okej. Jag tycker, kan inte du testa att trycka till sladden? Jo, det ska jag. Det låter som det kan vara ett slight glapp i din mic nästan. Vad läskigt. Jag tycker det bara låter när du pratar typ, men när du inte pratar låter det inte. Troligtvis in i micken kanske. Det är där det brukar glappa tycker jag. Inne i micken? Nej, alltså där sladden sitter, ja. I micken. Nu är det borta, säger Solister. Ja, prata lite. Check, check, check. Axel. Ja, mycket bättre. Ja. Ja, men gött. Vad konstigt. Nej, men det var nog bara glapp. Oj, bara sådär, så är vi igång. Man hunting kaos. Nej, jävlar, det är asma. 26 öppning. 26 stycken. Nej, men vad fan, 26 galna kor. De första få minuterna i det här spelpasset som jag börjar känna kommer att bli mycket dramatiskt. 26 människoätande kor. Det är alldeles för många. Jag tänkte precis säga också att elefanterna är ju typ det värsta, den svåraste raiden vi har haft nästan på många sätt. Ja, just för att de är melee typ. Vi har ju svårt mot melee. Ja, så 26 jävla kor kommer bli klurigt. Men jag kom på att vi har ju hundarna här nu. Hon kan skälla oss lite grann. Ja, men alltså som bara kan hålla korna borta medan vi skjuter på dem. Ja, precis. Och då kommer det verkligen att göras huruvida man skjuter över hundar eller inte. Vi är lite osäkra på det. Ja, men så därför tänker jag att vi måste döpa de sista hundarna här nu innan vi kör. Yep. Så vi kan se vilka som dör. 100% animals. Här har vi. Vi har en som Mia. Har vi. Vill du att hunden ska heta Mia eller ska den heta Fushia eller och, något? Och vill du spela en killhund eller tjejhund? Ja, det får man inte välja. Jag bara tog en random här nu. All right. Någon annan som vill vara en hund också? Jag måste flytta lite på min... Mia blir bra. Ja, du ska få heta Mia. Ja, såg du där? Vilka hundar? Vad har vi? Vi har Kupanna, Hertig Thorulf, Drapkin, J. Wendel. Någon annan som vill vara en hund. Hojta om ni vill vara hund. Mia, du spelar en manlig 8-årig Yorkshire Terrier som heter Mia och har bondat med Frankus. Och ja, fick du bond? Ja, men du har bondat med alla hundarna. Kom. Ja, jag gjort det. Shit. Så du är deras master. Fan, det hade varit så jävla mäktigt om vi hade ett melee-vapen till Frankus, för de följer ju efter honom när han är draftad. Ja, så han bara kan leda dem. Så jag tänker att vi får ställa Frankus i frontlinjen här, liksom. Så får vi ställa alla de andra bakom som ett skyttegäng, så får de retirera om det blir för jobbigt.
Frankus kanske också får retirera då, men jag vet inte. Fast de är fan 26 stycken. Ja. De kommer ju surrounda oss liksom. Morbius får en 100 också. Vi skriver inte ut hela namnet, det får bli Morbius. Precis som den fantastiska Jared Leto-filmen som kom häromdagen. Jaha, ja. Har du hängt med i det, Axel? Har du hört om allt häftigt och roligt med Morbius? Jag har hört att... Fan, det är ju ändå där. Jag har hört att den är jättedålig, men jag vet ingenting om det. Den är jättedålig. Och sen har den en vad heter det? Post-credit-scen som är också jättedålig. Men det kan vi prata om sen för nu. Man kan inte se hur mycket skada de gör, tror jag. Jo, här. Combat DPS på en ko. 2,36. Vad har hundarna, undrar jag. Vad har Mia i DPS? Var är hon? Där. Ja, hur ska detta gå? 1,15 bara. Vad fan, Mia? Det är bara en liten Yorkshire Terrier ju. Ja. De behöver bara hålla dem på avstånd medan vi skjuter dem. Yorkshirearna är ju inte DPSer, de är ju tanks. Ja, men de kommer ju dö på hundarna liksom. Inte det jättehemskt? Inte alla. Alla våra Bara några överlever så vi kan föda upp nya. Ja, hur mycket skada kan en terrier egentligen göra liksom? Morbius. 1,21 DPS. Okej, okay. De är inte lite samma riktigt. Ja. Men det är typ det är typ hälften av en ko. Ja, undrar om alla korna har så mycket DPS. Nuzzle interval är en sätt också. Jävligt bra sätt. Ja, det verkar som att alla korna har exakt samma DPS. Men jag tror att de gör extra mycket skala för att de är rabissjuka också. Så det är nog det. Jag tycker att vi ska försöka vänta ut dem. Och hoppas att de är sig på några andra. Men om vi kan ta dem i dörren här. Vi har en Yorkshire Terrier bara som står i dörren. Och sen när den faller så kommer nästa fram. Och sen nästa, och så kan vi bara skjuta dem i dörren här. Om vi har så bra kontroll på dem. Jag tror inte vi har det. Nej, jag vet inte. På terrierna alltså. Eller om terrierna och korna bara möts i dörren. Så behöver vi inte ha så exakt koll kanske. Ja, men då är det inte så många av oss som kommer kunna skjuta på den. Nej, det är sant. Okay. Så nej, jag är skeptisk. Jag tycker att vi undrar om den här... Vi kan ta dem i vattnet. Spräng bron. Ja, det är klart. Vi skulle... Jag vet inte. Är korna lika smarta som elefanterna? Kan de gå på bron? De kommer säkert att gå på bron. Jag har ju glömt spränga den här hela tiden. Eller rättare sagt, ingen går på den. Nej, för den är för nära dörren. De går runt. Den ligger exakt där. Ingen kommer gå på den. Jag tycker det är så jävla kul. Nej, men okej, vi kan försöka ta dem. Absolut. Nej, alltså vi borde ju ta dem i vattnet och sen kanske falla tillbaka när de kommer för nära eller någonting. Men vattnet är ju vår största strategiska fördel. Ja, och då tror jag att vi ska, då ska vi vänta på att låta hundarna... vi ska nog inte skicka ut hundarna i vattnet, det är ju dumt. Så vi kommer inte skicka på våra kära tittare, lyssnare på... Alltså om korna kommer igenom vattnet tycker jag vi ska skicka fram hundarna. Undrar om vi ska drafta alla med en gång och sätta dem i position. Ja. Sover ju nu. Eller men när korna börjar gå i vattnet här uppe så kan vi drafta. Får se vilken väg de väljer. Jag vill fortfarande inte ha en hund, säger Signe. Men om det kommer något fräckt djur som ni inte vill mörda är jag intresserad. Alltså, det är inte roligt. Lyssna på deras vrede, hör ni? Oj, ja. Vi vill ju att de som tittar ska vara djur som kan dö så att det blir dramatiskt och så det blir häftigt att se vilka som överlever. Ja. Lille ko, lille ko, lille säkert ko. Ah, det var hon som sket. Eller hon som sket, jag sjöng alltid hon som sket när jag blev. Nu gäller det att vi är med på noterna här. Ja, nu kommer han! Kanske. Ja, nu kommer han! All right. Sound the alarm! The cows are coming! The cows! Vad har alla för vapen?
M16 sniper rifle på Thrustus. Gevär på skinning. Mycket bra. Mycket bra, bra räckvidd på de här grejerna. Nej, de går bara över här, sen kommer de ta bron. Urmari har inget. Helst vill man ju att de ska gå hela vägen ner här. Okej, okay, men nu vänder de tillbaka. Så här var det sist också när vi hade en massa manhunter uppe i norr. Manhunters uppe i norr, ja. Manhunters i norr. Kan inte bestämma mig för om jag ska ignorera ditt uttal av mitt namn. Först så var jag så här, oj, sorry att jag råkar säga fel. Nu ska jag säga rätt. Men sen så tyckte jag att det är tråkigt. Och nu börjar jag säga fel med flit. För att det är roligt. Utan för att du ska sluta tycka att det är kul. Eller om jag ska fråga Aron om dina svaga punkter och ge igen. Men jag har inga svaga punkter. Vad är det här för någonting som har hänt? Det låter ju väldigt dramatiskt. Nej, bara att jag säger Signe med ett väldigt hårt G. Det var ju det jag gjorde i början när jag inte visste bättre. Nej, men vad gör ni, gubbar? Sluta hämta skit. Nej, jag ska sluta säga Signe. Men det är väldigt roligt att säga Signe. Tycker jag i alla fall. Men så har inte jag reagerar humor. Också på det. Jag börjar bara tänka... Åh, här kommer det en! Skjut den! Va? Var? Oj. Vi har isolerat en. Men det här är inte en... Jo, det är en manhunter, ja. Shit. Mm. Ja, men vi stänger den. Nej, men vi måste ju passa på när vi har den isolerad. Det är ju perfekt läge att få ner den. Jag vet inte om alla kommer att gå på då. Vi får se. De kommer ju väl gå på där eller senare ändå, eller? Come and get us, stupid manhunting cow. Så ja, detta är ju perfekt. One down. All right. Fair. Ska vi bara göra så 26 gånger? Jag skulle bli livrädd om jag vaknade mitt i natten på en främmande planet av köttätande kor som låter så där och vill ta livet av mig. Helt 26 stycken. Ja, det är just det att de är så jävla många. Det är som det klassiska talesättet, en råtta är gullig men 100 råttor är inte gulliga. Klassiskt. Klassiskt talesätt. Nu ska vi se här, ska vi prata lite om hur trötta vi är medan vi väntar på att korna anfaller? Nej, gör det. Jag är också trött och trasig, säger Mia. Vi är ju här för att ta hand om varandra. Ja. Nej, jag fick ju jobba... Om man räknar med tiden till och från jobbet igår så var jag på jobbet i 11 timmar igår. Och för vi hade farligt godskurs som man måste ha en gång vartannat år. För att uppdatera sig om hur man hanterar farligt gods. Och han som höll i kursen, det var det detta du tyckte var det roliga som vi pratade om lite innan vi började streama. Mm-hmm. Att han var ju något sånt här, ja, man behöver inte kunna alla detaljer, men om man som mig är en farligt godsnörd så finns hela regelboken. Den är 1300 sidor. Kan man ligga och läsa på semestern? Farligt godsnörd. Ja, under två olika tillfällen så beskrev han sig själv som farligt godsnörd. Det är den tråkigaste sortens nörd man kan vara i hela världen. Ja, jag pratar hellre med typ en sportnörd eller en bilnörd eller något annat tråkigt. Jag tänker bara på han i Flashback Forever som brinner för torrfoder eller vad fan det är. Det känns ju precis som en sån grej liksom. Ja. Fan, Egon. Jag blev nyss klar med full ADR. Tank samt exklusiva ämnen, säger snogguben. Ja, är det ADR-säsong eller? Det är farligt godsgrejen. Jaha. Det är ADR, att man lär sig ADR. Undrar just vad ni pratar. Nej, och sen fick jag lära mig att jag har tystnadsplikt. Man får inte berätta om vad vi håller på DHL egentligen. Shit. Han tog något exempel om att det var någon på en efterfest som hade pratat om fasta stopp han hade. Det var bara kul efterfest. Men då hade några bara dratt dit och typ klätt ut sig till DHL-snubbar och bara, ja, vi är här för er dagliga eller veckoliga stopp och bara plockat upp alla grejer. Och sen när DHL kom dit så var allting redan borta typ. Fan vad sjukt. Ja, så man får inte prata om vad vi har för gods eller vilka fasta rutter vi har och såna grejer typ. Det är olagligt. Icke värdetransportrån. Ja, typ. Värdelös transportrån. Nej, så det gjorde jag. Så då satt vi i ett konferensrum och sen höll de på att måla om fasaden också. Så att de har tejpat för plast för fönstren som inte är genomskinliga liksom.
Så det var verkligen bara att sitta i ett kontorsrum. Man kunde inte ens titta ut genom fönstret. Typ. Det var så jävla deppigt. Men... Och sen på slutet så gör man det lättaste provet i världshistorien så att alla ska bli godkända. För att de vill ju inte att någon inte ska bli godkänd. Vad fan gör ni? Ska vi späda här nu? Nej. Så det är därför jag är trött. Och sen kunde jag inte somna fast när jag var så jävla trött igår. Du var ju... det märktes att du var grinig över någonting, kan man säga. Ja, just det. Men det var för att jag glömde posta på Facebook i måndags. Oj, nu håller de på att bryta sig in här uppe. Va? Jag trodde inte att de gav sig på dörrar som... Yeah. All right, okej. Okay. Ny plan. Nej, Eastwood fick precis heatstroke också. Oj, gött. Kan inte Kona få heatstroke? Bra fråga. Okej, den kommer igenom där. Vad händer då? Då går den ut här. Den kanske vänder. Eller så börjar den försöka bryta upp någon till där. Vi får se. Mm. Vi skickar upp alla hit. Mm. Nej, nu slutar den. Den tröttnar. Nej, men jag är sådär. Om det inte kommer ett Facebook-inlägg om det nya avsnittet på måndagen... Då har jag glömt, och jag vet att jag har glömt, och det är lugnt, ingen behöver säga någonting. Har det inte kommit på tisdagen, då kanske folk ska börja undra vad det är som händer. Och sen är det sådär, vi har hållit på och försökt planera nästa spelpass. Det tar typ 2 veckor för folk att svara. Men missar man en måndag och gör ett litet Facebook-inlägg, då är folk på en direkt. Jäkla motherfuckers. Så kände du. Ja. När jag var på väg till min ADR-kurs och folk höll på med, varför kom det inget Facebook-inlägg? Men det är ju också att för många i podden så är det ju en sån god grej när det kommer upp. Därför att då vet man att folk kommer att reagera på avsnittet. Och, ja. Så liksom alla det, vi får... Nu är Tridastus... Ja, han lagar dörren bara. Okej. Nej, det är, ja, jag trodde han skulle gå ut där nu. Ja, nej, och det är ju jättekul att folk bryr sig. Och jag fattar att de tycker det är roligt, för det tycker jag också. Men det var just nu också när vi så här har hållit på fram och tillbaka och försökt planera nästa inspelningspass. I typ 2 veckor och folk svarar inte och har sig och är så jävla krångliga. Och sen glömmer man en liten grej och då är alla på en med en gång. Då är det ingen som inte har läst Facebook eller inte har glömt att kolla eller så. Mm. Ja, det är synd om mig. Det är en riktig pers. Jag behöver er idag för jag är också trött och otaggad på resten av veckan. Ja, hur ska vi tagga folk, Axel? Lite extra. Det är bara genom att berätta hur trötta och griniga vi är så kanske folk blir taggade. Jag tror att alla känner lite vår känslor och vår trötthet sånt där. Det är konstigt i kroppen nu för det blir varmt ute och då börjar man må lite konstigare bara. Sådär. I största jag brukar må bättre på våren för det mesta. Ja, men det kommer, vet du. Men nu är det förvirrat det. För det blir en omställning. Mm, vi är mitt i en omställning nu. Nej, men vi ska tagga. Känslosamt vrak idag, säger Signe. Ja, det säger jag rätt. Jag sista dagen på jobbet imorgon och började gråta när jag fick frågan om hur jag vill göra med avtackning. Oj. Shit, vad ska du göra? Istället ska du börja på ett nytt jobb. Ville du sluta? Får man fråga sånt? Jag är alltid rädd för att fråga personliga saker. Ja, men... Är det ett känsligt ämne? Ingen behöver ju skriva ett svar om de inte vill svara också. Nej, och det var faktiskt hon som tog upp det. Jag är ju verkligen sån, typ, den dagen jag bestämmer mig för att sluta så kommer jag typ gå in i matsalen med en boombox som spelar It's time to get the fuck out of here, eller hur det nu går. En bekant till faktiskt mig som... Faktiskt cheer them out, menar jag. En bekant till mig som slutade på mitt jobb en gång hade sista dagen så kom han i frack och skjorta och höghatt och hade det hela dagen. Jag tyckte det var så jävla bra. Det var lite deppigt att sluta skolan typ. Men jag har aldrig tyckt att det har varit sorgligt att sluta ett jobb. Yeah, you better go back cow. Combat supplier. Ja du Frankus, dags att plocka upp telefonen och ringa. Eastwood för heatstroke igen också. Ja,
Man får micromanage här i lite. Oh, nu fick Frankus värmeslag också. Du kan inte förhandla med värmeslag, Frankus. Inne för frusen med dig. Ja, sen fortsätter Signe. Sen gick jag och köpte ett våffeljärn och började gråta när jag såg en mugg med citatet "Var inte ängslig, jag klarar mig alltid" från Pippi Långstrump. Jag köpte den. Fan vad gött. Jag blev sugen på våfflor. Jag tänkte inte att våfflor sen jag flyttade hemifrån för 1000 år sedan. De har skickat två liksom... scouts. Två kanibaler scouts. Ja. Ja, men det är ju asbra. Vi vill ju isolera dem. Ja, men egentligen är det ju, egentligen är det perfekt läge att bara checka ut här och skjuta dem lite snabbt. Ja, men det jag tror att det är, jag vet inte. Jag tycker kommer de någonsin bara vandra ja, härifrån? Liksom. De vandrar, de simmar ur bild efter ett tag. Mm, okej. Okay. Om det är så. Nu får Frankus ringa. Nej, inte draft. Efter att ha sett Black Sheep blev det lite läskigt med fåren som ylade en bit bort i natten. Var hemma hos dig eller i spelet? Jag tyckte det var supertrevligt. Vi hade tagit massa får utanför oss. I ett jävla villaområde i Bollebygd typ som bara skulle så här. Jag vet inte om det var för brandsäker. Alltså att de ska så här gå och käka när det är vår och torrt och sånt typ. Det var supermysigt. Och min lillebrorsa, han bodde ju höravstånd från Borås djurpark. Så när man var hemma hos honom så hörde man typ lejon och elefanter och sånt. Det var ganska trevligt. Det är ju mäktigt. När man satt ute på hans balkong så hör man typ ett lejon. Roara. Rar. Rar, hej. Ett lejon. Rar. Ska vi köpa lite mer shells? Vi har ju ändå... Nej. Jo, det kan vi göra. Minns när jag vaknade en natt och lärde mig jävligt snabbt vad räven faktiskt säger inom framtids skriker. Ja, låter inte räva jävligt sjuka. De låter typ... Låter de inte så? Jag rättar mig. Järvar är det väl som låter helt fruktansvärt sjuka också, tror jag. Verkligen så här. Kanske det. Många av de djuren som man inte vet hur de låter, låter jävligt sjuka. Mm-hmm. Det är en klassisk grej. Om det inte är lätt att bara säga mu eller bä typ, så är det för att de låter sjuka. Flashbang säger yo, yo Flashbang. Yo, vill du flashbang. Ha en hund? Säg till om du vill ha en hund. Ja, vi har ett gäng tama hundar här. Attackhundar. Det är bara en som saknar namn nu. Jo, sista. Last one gets the penny, som man brukar säga. Ska vi se här. Jag ville sluta, har ingen jobb redo men har varit på gränsen till nervsammanbrott ett bra tag och pallade inte mer. Tackade nej till officiell samlad stund och avtackningsfika känns mer hanterbart att ta och säga hej då till folk en och en. Fast bjuder de på tårta är det alltid trevligt. Klart man vill bjuda dem på någonting. Tycker jag. Vi måste börja dela med oss av vår mat till djuren. Ja, vi har massa medicin som ligger här utanför taket. Ja, men de kommer hämta den. Därför att... Jävlar vad snabbt de har satt i sig i all kibbel vi hade. Ja, det är ju det. Det är ju jobbigt att ha djur på det sättet. Men nu har vi inget att göra mat av. Men nej, precis. Man gör väl kibbel av vanlig mat liksom. Man gör det av kött och hö. Måste det vara just hö? Tror man kan göra det av lite. Nej, det måste vara hö. Det var därför jag började odla det här höet. Så det är lite jobbigt. Och plus att växtätarna kan ju äta höet bara som det är liksom. Men, just det, plus att vi har den här jävla dimman fortfarande. Ja, precis. Bara kolla vad hundarna äter exakt. Diet. Som gör att det växer långsamt. Är jag blind där? Grönsaker? Jo, de kan nog äta här då. Men jag tycker ändå att vi ska ha en liten stockpile här för... Men är det inte mer effektivt med kibbel än att bara låta dem äta här? Är inte det mer näringsrikt? Liksom? Jo, det är det. Men just nu har de inget annat. Ja, nej. Men... Fan, kan man inte sälja in ett exakt antal? Det hade varit så gött. Typ, jag vill att det alltid ska ligga exakt 10 mils här. För vi vill ju inte att de ska spoila heller. Kan man inte det? Det trodde jag man kunde. Ja, det känns som man borde kunna det. Men kan man det så borde det ju vara här. Eller hur? Ja. Jag vet inte.
Vi kanske ska slakta en get. Göra kibbel. Alltså vi har ju mat så sett. Ja, nej. Det är ju hö vi saknar om något. Ja, men en stack av maträtter är ju 10 stycken. Så det känns ju lugnt. Så det kommer aldrig vara mer än 10 där. Jag trodde att det var mer faktiskt. Okej, men då så. Critical priority. Rekommenderar våfflor till middag. Vad asgött. Ja, jag älskar egentligen våfflor, men jag skulle nog aldrig bara ställa mig och göra våfflor typ. Jag vill ha mammas våfflor. Du får la fråga henne hur man gör dem. Eller vill du Nej, ha men jag orkar inte. Hela, jag tycker inte det är erfarenheten att mamma gör dem liksom. Jag får be om det nästa gång jag är hemma tror jag. Hur är din relation till din mor, Mikael? Bra. Jag var och träffade mina föräldrar i lördags. Så var vi ute och käka. På Avenyn. Och det har jag också en rantig anekdot om. För vi var på ett sånt här ställe där det är så här, ja, välj ditt kött, välj din side, välj din sås. Jag bara, men jag trodde mat var konst typ. Ska inte ni bestämma vad som är godast? Vilken sås passar bäst i det här köttet? I don't know. Jag trodde att det var kockens jobb att bestämma vad som var godast. Om man jämför det med annan konst. Så är man ju aldrig såhär, välj ditt beat, välj din basgång, välj din melodi och sen gör vi en låt till dig typ. Eller välj din huvudkaraktär, välj din setting. Det är lite som Kramers Bake the Pizza ställe. Ja, jag gillade inte det. Jag bara, men har inte ni en rekommendation på vilken sås som är godast till just det här köttet typ? Och sen så fick man varje bit för sig typ. Så först fick man bara en tallrik. Med en jävla köttbit på det. Bara, och sen fick man, jag tog någon sorts potatisgratäng. Så fick man det en liten grej bredvid. Och sen fick man såsen i en liten, såg ut som en mini kastrull bredvid. Och sen är jag typ, är det meningen att jag bara ska sleva upp allt det här på min tallrik? Eller ska jag skära köttet och sen typ gojsa ner det i, eller så här. Jag kände att, jag vet inte hur ni vill att jag ska äta. Jag trodde kocken skulle presentera detta. Ja, inte detta en del också av konsten? Jag trodde mat var konst. Mm. Ska ni inte presentera detta på ett sätt som inte bara ger mig varje enskild bit och sen får jag alltså, slänga ihop det bästa jag vill? Jag är så himla nyfiken på vad Josefin har att säga om det. Mm. Du måste fråga henne i podden. Ja, det ska jag. Det var därför jag var lite osäker på om jag skulle prata om det nu, för vi kommer ju prata om det i podden sen också. Mm-hmm. Men det är bra att du repar lite. Ja, nej, men för det var liksom inget superfancy ställe, men det var ju ändå liksom mer fancy än något som är helt ofancy. Det låg ändå på Avenue. Så jag bara, det känns som att det är att det finns ett rätt sätt att äta detta på, och jag vet inte vad det är. And I don't know what to do, and I'm confused. Och jag bara, bara gör er grej. Jag trodde kocken som sagt vet vad som passar bäst ihop och hur det bäst ska serveras. Och jag vill inte ha massa valmöjligheter. Jag vill välja vilken rätt jag vill ha såklart. Men sen vill jag ju att kocken ska bestämma hur det är bäst att servera den rätten. Fast det är ju säkert inte kocken som har bestämt att man ska få välja. Det är ju säkert ägaren som väljer bestämmer sånt. Och så är kocken säkert emot det. Köper de inte öl här? Lägg av. Öl är väl item kanske? De kan ju köpa allt tycker jag, så det ser ut som. Men visst borde öl vara under foods? Nej, det är nog under drugs. Manufactured. Eller manufactured. Kanske. Beer, ja, de köper öl. Menar det. Fan, jag letar egentligen efter vad de säljer. Men det tror jag inte att man... kanske vet. Är detta någon av våra grannar du kollar på nu? A Refugee Empire. Mm. Det är, för jag tror att de är bra att trada med. Och vi allierade med dem. Och det kräver en title att trada med dem, och det har vi ju. Mm. Eller vänta lite. Jo, vi var Knight och nu är vi Praetor. Så är det. Yep, så jävla kult. Med dem här. Ja, de hatar oss. De hatar oss jättemycket. De gillar oss. Vi är omringade inte. Av folk som... Av hat. Ja, precis. Vad är det här då? Just det, Nation of Bambium. De har ju, de vet vi har skjutvapen i alla fall. Men grejen är den att Refugee Empire är de som har mest hög teknologi.
Så jag tror det är de vi ska trada med. För det, jag tänker att det vi vill börja köpa på oss är plastil och uranium typ. Därför att vi behöver dem om vi ska bygga våra Recon Armors. Och vilket, vårt rymdskepp. Och vårt rymdskepp, precis. För vi vill inte välja. Vi vill bygga allt. Nej. Så undra om vi får till en ölskörd till innan sommaren är slut. Det kan vi nog precis hinna få. De är, nej, de är inte så jävla vuxna. Så jag sålde precis väldigt mycket öl. Men det är ju den här foggen också som påverkar, som gör att det går långsammare. Det var ett uppdrag vi tog där, om du kommer ihåg, som gör att det är fogg. Ja, just vi det. Har ju det, den, det kan påverka, ja. Ja, vi har ju forced weather här nere i Hanet. Mm. Fan, egentligen skulle vi ju tillverkat knark, alltså. Det är ju mest ekonomiskt gynnsamt, men det känns inte som Frankus stil. Han skulle liksom inte bli en... Nej, en vi ska ju ha ett världshus, liksom. Ja, det var länge egentligen sedan vi hade gäster. Ja, det var länge sedan vi hade gäster. Sen har vi ju tjänat jävligt bra på världshuset i och för sig. Vi har ju väldigt mycket pengar. Ja. Så ja, vi är ju större behov av att köpa grejer än att sälja grejer. Ja, var det ens pengar? Där. Rådjur låter väl som ett barn som blir mördat av en gast i skogen. Mycket skrämmande. Ja. Men det är också ett sånt djur som man aldrig står med i barnböckerna. Åh nej. Vad gör ni? Cleaning ash. Lägg av. Är ni helt goda i huvudet? Men det måste vara home där av någon anledning. Ja, eller? Det måste väl vara det. Kolla på home zone. Ja, det är det. Fan vad konstigt. Varför är det det? Ja, där, vi har byggt någonting där ute kanske. En gång som vi rev sen. Ja, nej, men jag börjar se ett samband mellan djur som är tama / bondgårdiga. Räknas bondgårdsdjur som tama djur? Ja, det gör de väl. Grisar och kor och sånt. Mm. Ja, ett samband mellan vilka djur som vi tämjer och vilka djur som är lätta att härma. Djur som inte är tambara eller som, sen är väl i och för sig renar och sånt, täms ju på sina ställen. Men generellt så är alla bondgårdsdjur är lätta att härma. Nöff och mu och kvack och kuckeliku. Medan alla djur som inte är lätta att tämja låter helt fakt. Tänk om det istället är åt andra hållet, att det är vi som har genom att tämja dem socialiserat djurens språk genom en kombination. Att låta mer behagligt. Ja, precis. Därför att vi som människor vill ju kommunicera hela tiden, och språket är en självklar grej för oss. Så vi har härmat dem tillbaks och gjort konstiga ljud mot dem hela året typ. Och sen låter vi inte de som låter läskigt fortplanta sig, utan... Ja, precis. Vem vill bo på en bondgård med en massa djur som låter läskigt liksom? Mm-hmm. Åh, hundar äter corpses, säger Kupanna. Det är ju... Ni behöver inte begrava folk längre. Vi kan mata våra lik till hundarna. Throw him to the dogs. Ja. Nej, to the hounds. Perfekt. To the hounds. Och så är det Yorkshire Terrier. Åh, oh, Yorkshire Terrier is pregnant. Hej. Hurra. Ja, katter jamar ju främst till människor, vad jag förstår. Ja, katter jamar inte så mycket till varandra, kanske. Vad är grejen med när katter låter som att de pratar? Är det en människogrej, eller är det bara typ att de... Ja, när de säger, oh, long john. Ja. Oh, long john. Ja, för ibland låter de meow. Oh, don't piano. Ja, ibland låter de meow. Ibland låter de... Aj, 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 aj. Som Buffalo Soldier. Va? Oj, oj, oj. Nej, jag tänker mer som en gammal gubbe som ojar sig. Mm. Oj, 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 vad jobbigt det var att gå i den här trappan. Oj, oj, oj. Fan, vi kommer få slut på timmar. Vi har slut på timmar. Vi måste mata våra coolers med... Ja, men vi måste hålla ut. Vi är under siege just nu. It's the summer of the mad cows. Ja, alltså om man vill bestämma hela ens måltid så går man till Subway eller något. Håller helt med dig, Mikael. På restaurang vill man ju lita på kocken. Ja, speciellt lite så här fancy restaurang. Är inte du upprörd, Axel? Jo, min anekdot om att jag var tvungen att bestämma själv. Sen är det så här, sides. Fine med sides.
Men såsen just, när jag säger okej, jag vill ha det här köttet och den här siden, då borde de bestämma vilken sås som är godast till det. Jag vet inte. Ja. Ja, och sen som sagt, man vill ju bli bjuden på en upplevelse. Jag vill inte ha det exakt som jag vill ha det. Nej. Jag vill ju att ni ska bestämma och sen får jag att... Ja. Undrar om det är borgerligt av dig att känna så. Undrar om Josefin hade sagt dig att det var borgerligt. Jag tror inte det. Ja, men det är ju ganska borgerligt att gå på restaurang på Avenyn också. Typ. Då vill man ju ha det lite borgerligt. Ja. Det var ju fan asdyrt där egentligen. Vad var det för ställe? Jag kommer inte ihåg vad det hette. Det var på Kungsports Avenyn 5. Jag kan googla lite snabbt här. Sen var det ju fruktansvärt gott. Det var ju väldigt gott så sett. Så att jag vill ju inte slänga den här businessen under... Men var de coola då så skulle de ju sagt, hej, det spelar ingen roll vad du väljer. Allt smakar så jävla gott. Alla kombos. Ja, okay. Kocken rekommenderar alla kombos. Men sen var min farsa också så här, ja, vilket vin rekommenderar du till detta? Och de bara, vad vill du ha? Typ. Eller något sånt så här. De var typ, ja, nej, är du sugen på detta eller detta? Jag förväntar ju mig också, tror jag, att om jag är på restaurang så vill jag liksom att de ska kunna rekommendera saker och att det ska kännas lite fancy att äta och dricka någonting som någon som jobbar med det vet är gött, typ. Eller bara säger för att de tycker det är kul. I don't care. Just det, Prime Grill heter det. Så det är ju inte så superfancy egentligen. Alltså det var nog ganska övre medelklassigt ställe. Mer än borgerligt skulle jag säga. En av konerna så... har somnat. Ja. Hade det varit borgerligt hade det hetat Prime Le Grill. Istället för bara Prime Grill. De kommer dö om 5 dygn. Ja. Säkert 4 nu då. Jag vill att min hund ska bli gravid också. Så vi kan bara, kan vi se vem det var som blev gravid? Inte nu när den är född, tror jag. Ja, är den redan född? Ja. Nej, det är den inte alls. Ska vi se, 2 är gravida. Pregnant, Givendel. Givendel är gravid. Och den odöpta. Och den sista. Odöpta är gravid. Så det är sånt här som är kul. Men, ja. Givendel är gravid. Kom ihåg vad ni hörde det först. Behemoth Christian to the Lions. Va? Det är en låt med Behemoth. Christians to the Lions. Det är att du har koll på din metal, Axel. Visste jag att Behemoth var ett band, men sen trodde jag att det var en som hette Christian i det bandet. Typ. Gud, jag är så nära att anmärka på att du uttalar det fel nu, men jag gör det inte. Fast nu gjorde jag det ändå, fast passiv aggressivt. Va? Behemoth? Du sa Behemoth. Nej, jag kommer inte ens nej, det gjorde jag inte. Nej, okay, jag sa Behemoth. Okej, vi spolar tillbaka. Jag vet att det heter Behemoth. Ja, gå tillbaka och lyssna. Jag skulle aldrig sagt Behemoth. Nej, jag vet nej, att det heter det var Behemoth. Något som jag tyckte lät kul som du sa, men jag kommer inte ihåg vad det var. Det är helt Christian okay. To the Lions. På tal om bondgårdsdjur. I julklapp köpte jag en leksaksservis till min brorson. Och så var det då djur på. Men tyckte det var en skumkombination. Katt, hund, gris och en apa. Finn ett fel liksom. Ja, det borde vara katt, hund, gris, höna. Typ. Låter den Oh Long John så är den ju egentligen inte så glad. Nej, den kanske fick mopsa sig katten när den låter så. Eller berätta att den lider. Mm. Ja, för det låter ju lite. Ofta är det ju när de typ klappar den på något konstigt sätt på, uppe på ryggen, typ bak sådär. Så har jag märkt att de får den bara så de kanske inte tycker det är så gött. Men de verkar inte reagera så mycket på de YouTube-videorna jag har sett. Vi skulle ha stått i frysen jättelänge. Men han är cool, ja, han är lugn. Nu är han sval i alla fall. Jävligt sval. Nu har Franklis hemmeslag istället. Eller så har det istället tröttnat på alla som kommer dit och säger men jag vill ha det här istället för det här och det här. Ah, ja, kanske. Det är också en väldigt medelklassig grej.
att gå på typ fancy restaurang och sen vilja liksom ha det annorlunda. Ja, det ska jag säga. Det tycker jag är en dålig vana. Mm. Det känner jag inte funkar för mig. Ja, men när medelklassen ska gå på fancy restaurang och inte vet hur man beter sig. Mm. Det är alltid lite jobbigt. Jag vet ju ändå hur man beter sig. En person jag känner tycker ju att jag har ett lite för mycket så här vara kaxigt och för sig beteende mot personal i största allmänhet. Jo, ja. Nej, det är inte cool. Nej, det är inte cool. Det är verkligen inte så jag vill vara. Mm. Men ja, nej. Men det är nog både medelklass och överklass, tror jag. Mer överklass nästan, kanske. Är min kamera väldigt oskarp? Mm, alltså, jag har ju zoomat in det ganska mycket. Ja, kanske är det. Det bara känns som nu när jag typ lutade mig framåt så typ råkade jag få den att byta skärpa. Nu när de sover skulle vi kunna skicka ut en dödspatrull. Det är ju coolt. Kommer de inte vakna då? Alltså, om alla får in skott samtidigt så är det ju en alpha strike. Nej, jag fick se hur jag ser ut i kameran. Nej, nu flyttar jag mot fel håll. Jag fick se hur jag ser ut i kameran i streamen, men streamen är ju några sekunder efter typ. Okej, så. Mm. Ja, okej. Skarpa. Några vaknar. Spread out. It's the night of the cows. Mm. Jag tycker jag har fått en medelklassuppfostran där jag har det bästa från överklassen och arbetarklassen. Tycker inte du också det, Axel? Tycker du är jättebra. Min morsa var ju överklass och min farsa var medelklass. Skulle jag nog säga, fast de var ju egentligen någon sorts arbetarklass. Och vad vill du komma med detta? Nej, om vi ska snacka om vad man får sina vanor ifrån och sånt. Mm. Tycker vi kan fortsätta mörda kor? Ja, jag var alltid för att mörda kor. Ja, men nu när alla sover, vet du. Ja, men det verkar ju som att skotten ändå väcker dem, så att här när de är lite mer klumpade. Får vi vara lite försiktiga här nu också. Ja, men jag tror det är lugnt. Vaknade verkligen den andra kon? Mm. Mm. Det är spännande här. Operation kill them in their sleep. Ja, sen nu vaknar de allihop här. Mm. Men det är lugnt. Nej, det är lugnt. Vi har ju dem. Major break risk. Dastus. Vad är det med dig? Är du rädd för kor? Just det, dog inte hans syster eller någonting? Ja, my sister Anna died. My friend, syster och vän. Han är svettig, det är mörk, han har blivit förolämpad, det är fult och han är trött. Okej, okay, fair enough. Vi hör dig till Dastus. Grattis, Givendel. Åh, Givendel som inte kunde vara med, ja. Ja. Det är sånt som, nu missar man det. Ännu en anledning att aldrig missa en stream. Tänk om man blir gravid. Vi får gratta honom nästa gång. Cow level feeling. Är det någon ordvits där jag inte fattar, eller? Vet inte. Mm, försöker du få oss att ge dig kommentarer om hur du ser ut? För vi har ju fått lära oss att du inte vill ha kommentarer. Nej, bara det enda jag undrade var ju om skarpan på min kamera. Jag vill inte ha några kommentarer om hur jag ser ut, för jag ser jävligt sleten ut, tycker jag. Jag behöver lite mer hår i ansiktet, känner jag. Fan vad jag playar dem. Oh yeah, nu. Nu ska vi se här. Oh baby, yeah. Shit, har vi verkligen reducerat att de är så många så? Nu kan vi nog ta dem. Jag gillar att gömma mig bakom mitt stora hår. Borgo är också väldigt ledsen. Vi kan ta resten av dem imorgon. Jag har en väldigt sexy knullruff här, tycker jag. Gillar det. Du fokuserar på spelet. Jag fokuserar på mig och min sexiga knullruff. Visitors have arrived. Från E? Ja, öst. jag...
Men det är lugnt. Därifrån. De kan de komma. Kan komma. Men kanske något oskarp, men kan inte minnas om du är mer eller mindre skarp. Nu, jag tyckte jag blev mer skarp nu när jag pillade lite med kameran där. Jag tror det var när jag lutade mig framåt så flyttades skärpan typ. Cowlevel är en hemlig karta i Diablo, just det. Mm. Där det bara finns massa med kor som muar och försöker döda dig. Just det, det visste jag egentligen. Jag har faktiskt varit på den. Hade wow, en period i tiden när jag spelade fruktansvärt mycket Diablo. Ja, kan man döpa döda personer? För jag vill att Tridastis syster ska heta Grusbritt. Men Grusbritt var ju Tridastis kärleksintresse ju. Det är lite fel att döpa... Borgo har major break risk också. Mm, jag skickade sen Borgo också. Recreation unfulfilled. Rebuffed by Egon. Borgo försöker få till det med Egon. God level is a lie. Nej, cow level. Cow level is a lie. Precis som the cake. Cake is a lie. Kommer vi dra in lite cash nu, eller? Fått in lite timmar då. Jag vet inte, det var två av dem som inte hade pengar. Och vi har ju väldigt många tomma sängar och grejer. Så... jag vet inte. Jag skulle kunna mörda dem och mata dem till hundarna. Tekniskt sett. Tekniskt sett skulle vi kunna. Jag tycker bara det är passande att den Tridastis sörjer ska vara grusprit. Ja, det är sant. Men jag vet inte. Tridastis har aldrig fått till det med någon. Nej, han raggade ju på Miritti mycket i början. Just det, ja. Vilket ansågs problematiskt. Ja. Någon som spelade Diablo 2 remastern då? Nej. Inte du heller va? Du spelade Diablo 3 mest va? Ja, jag och mitt ex spelade extremt mycket Diablo 3. Skithöga paragon levels med alla karaktärer, hundratals timmar. Wasted, never to return. Supermysigt. Wasted, never to return. Är det enda jag har att säga. Nu har vi rätt bra temperatur inomhus för att vi har fyllt på alla de här kylarna, men okej, nu kommer dimman lätta i alla fall. Men det är fortfarande, vi behöver ju trä för att fylla på de här. Mm. Och träet tog slut väldigt, väldigt fort. Jag var ute och högg lite här. Men vi har väldigt mycket trä här nere som inte är i fara för korna. Ja, jag tänker det också. Så vi får det är lugnt. Dra igång lite timmerhuggning. Jag har några kortare spaningar här. Ja, men go. Jag kollade på en YouTube-video där de visade intressanta kartor. Där tror jag nämnde jättefort i vår Pumble Party-stream. Men sen aldrig gick in på. Där det var en karta över vilka länder som säger faderland och vilka länder som säger moderland och vilka länder som inte har något av dem. Och där stod Sverige som faderland. Säger vi verkligen faderland? Fädernesland säger man väl. Gör vi det? Ja, kanske vi gör. Fädernesland. Fan, nu är Barga ute och besöker en av de här gravarna. Varför det? Kanske är någon som den tycker om där. Jag bara tänkte att man säger fosterland. Jag hade tänkt på att man säger fädernesland, men det kanske man gör. Det känns väldigt old school. Vem fan har förolämpat honom? Blir jag nyfiken på nu. Eastwood? Mm. Eller? Nej. Nej. Ja, det är väl hans kompisar antagligen som har förolämpat honom då. Det är inte vårt fel. Men han gör det här bland två människoätande kor. Så jag är lite orolig. Robby spelar Diablo i detta nu, säger Mia. Diablo 1? Kom det inte en Diablo... Nej, det var Diablo 2-remaken som kom igen. Diablo 4 har de ju på gång. Mm, och även Diablo Immortal till mobil är på gång. Tänk om Berger blir käkad av korna nu. Tänk om de vaknar innan han besökt färdigt graven. De är jättelångt borta ju. Nej, det är ju två här. Det är ju deras scouts. Kolla. Ah, just det. Vi skulle mörda dem. Oh, den ena vaknar. Okay. Vi kan bara gå ner och mörda dem. Ja, men folk behöver ju sova och skit.
menar. Någon jävla sälkastare säkert, stackars Borgo. Tidrastus och Borgo som har blivit. Men Borgo har inte blivit förelämpad, va? Skymning. Nej, det var en av gästarna var det. Mm. Borgos stora grej är ju att han är nudist, men har kläder på sig. Fan, det är ju skitlångt att gå. Det finns ju ingen snabb väg ut dit. Jag borde sätta en dörr här, typ. Ja. Det går nog snabbare att hugga upp. Mm. Alltså, nu när det är så varmt och folk får heatstroke och skit, kan inte Borgo bara vara naken då? Jo, nu... Tack för att du sa det. Väl tajmat, för nu är den slut. Värmebäljan. Ja, men ändå, det är ändå sommar. Kanske Borgo blir lite gladare. Ska vi se vilka är det? Frankus kan hugga. Testa att göra så här. Jag har i alla fall inte hört något säga fädernesland. Jag tycker vi ska hitta på vår egen grej. Jag tycker vi ska kalla det typ kusin. Varför måste det alltid vara en mamma eller pappa? Men fosterland känns väl som det vanligaste. Ja. Som annars. Nej, och det fanns ju en kategori som var neutral eller other typ, som inte var varken mother eller father. Och det tycker jag Sverige, ja, som sagt, jag tycker man säger fosterland. Men där stod det att det var fatherland, men det är väl fädernesland, men det har jag nog fan aldrig hört någon säga. Men nej, jag tycker så kan inte vara farmorsland. Kusinsland, fast då låter det som att det är någon annans land. Kompislandet. Det stora kompislandet. Måste det vara en förföljare? Eller vad heter det när det är en guardian typ? Vad heter guardian på svenska nu? Gode manlandet. Ja, nej, men när... det här vet väl Mia säkert. Och säkert många fler utöver Mia. Men när det är en skol- eller förskolegrej eller något sånt. Och det är så här, parent or guardian. Mm. Vad heter det då? På svenska. Förmyndare. Ja, förmyndarlandet. Ja, det är ju väldigt roligt. Vårdnadshavarlandet, ja. Sverige beskylls ju ofta för att vara ett förmyndarsamhälle. Eller det är ju liksom högans klassiska idé om sossarna. Just det, fostersland och modersmål är det jag har hört. Fädernesland kanske någon enstaka gång. Men då är det som är, då är det om det är någon gammal text. Ja, nej, men det känns ju väldigt old school att säga fädernesland. Vi tar dem. För fäder, då låter det som att det är flera pappor. Mm-hmm. Men det är ju bara ett land. Liksom fatherland make ändå sense, eller fadersland märker ju sense. Men fädernesland märker inte riktigt sense. För då borde det vara flera länder. Typ att Norden är vårt fädernesland kanske det make sense. Jag var på väg att säga ombudsman om Guardian. Ja, ombudsmansland. Päronland är också en väldigt bra idé. Ja, förlåt, ja. Frankus får gå och umgås med gästerna nu. Så får resten av gänget ta den här kopatrullen. Den sista kon, det är bara en kokava. Eller nej, här borta är den här till. De är lite utspridda. Så får vi se om... vad fan, de är på väg över. Vi tar dem från andra hållet så hinner folk vila lite. Sen min andra spaning är... När någonting är en meditation på någonting. Vad betyder det egentligen? Inte det bara runkspråk? Jo. Jag såg typ ändå någon så här, alla ranking all the books I read last year. Och då var han typ, oh, this book is a meditation on post-war Sri Lanka. Och han var så jävla ung också. Så jag bara, du vet väl inte vad det innebär med att någonting är en meditation på någonting. Det är bara någonting du har hört någon annan säga. Men vad innebär det när något är en meditation på någonting? Säger man ens det på svenska eller är det bara på engelska man säger? Oh, this book, it's a meditation on the struggles of living in post-war Sri Lanka. Ja, men det låter lite runkigt, ja. Det tycker jag. Det känns som att... eller jag vet inte. Fan, kolla... Om det har en definition i någon online-ordlista liksom. Ja, för jag bara... Vad är skillnaden på om det är en meditation eller bara about? Vad är skillnaden på
This book is about living in post-war Sri Lanka, eller this book is a meditation on post-war Sri Lanka. Vad är skillnaden på about och a meditation? Ja, precis. För det, hade ju, det finns ju andra sätt som det skulle kunna handla om det på som hade varit specifika, typ att det är en raljerande text om post-war Sri Lanka, yeah. Eller om det är en hoppfull uppgörelse med post-war Sri Lanka, eller liksom så här, det är ju helt olika grejer, men en meditation är ju, jag håller med, jag har hört folk säga det om andra grejer också, det är ju inte helt ovanligt sätt att beskriva en bok eller någonting. Men jag bara, speciellt för att han var typ så här early 20s eller någonting. Jag bara, du din lilla skitunge, du vet fan inte vad. Du vet inte ens vad du själv säger, du bara upprepar runkiga ord. Men alltså, det är ju mycket bättre att han bara är 20 år när han skriver så, jämfört med han faktiskt är en vuxen människa som borde veta bättre, liksom. Ja. Tycker jag ändå är okej. Mm. Nej, jag hittar ju bara vad det betyder, innebär att meditera. När jag fick googla på detta. Det här, meditate on upon. Kona är borta. Fan vad nice. Yay! Ska passa på att börja jaga lite igen. To think about something carefully. I guess that works. Ja, kanske. Det låter extremt jävla runkigt, säger Signe i alla fall. Ja, right. Meditation brukar ju handla om att nå någon form av inre frid, så låter fel att slänga in meditation och post-war i samma mening. Det kanske handlar om att nå en inre frid efter ett krig, typ. Så sett. Att såhär, make peace med allt som har hänt under kriget, eller något sånt. Jag tycker fortfarande det är för vagt. Yeah. Men jag vet inte. Det kanske är att man bara tycker att det är väldigt smarta tankar. Yeah. Kanske är så man ska tolka det, liksom. Jag menar, det är svårt att föreställa sig att någon skulle använda det adjektivet för att beskriva någonting de tycker är dåligt. Ja. Så typ, jag tycker det här är en skitsmart text. Det är typ vad det betyder. Jag tycker detta är en insiktsfull meditation på vad det innebär att vara utsatt i... Du säger Sri Lanka. Nu sa jag det på engelska. Ja, jag har aldrig fattat att man... Ja, för Sri Lanka. Jag hörde det nyligen i en podd jag lyssnade på. Där de sa, jag säger nog Sri Lanka. Ja, precis. Ja, så är jag van vid att säga det också. Men jag reagerar på att fan, är det så man uttalar det? Ja, jag skulle nog säga Sri Lanka på svenska och Sri Lanka på engelska, tror jag. Kollade, jag börjat växa gräs här i askländerna igen. Och då kommer djuren tillbaka. Så vi kan mörda dem och äta dem. Ja, kolla här. Har vi alpackor, ja, redo. For the taking. Plump and ripe for the taking. Se, Loffe. När han börjar ha ihjäl dem. Hej vad det går. Och sen kan man bestämma vilken side och vilken sås man vill ha till dem. Precis, vi har ris, potatis, men potatisen är slut. Vi har en fryst katt i frysen fortfarande. Den är inte sås. Not for eating. Nej, den har varit där länge nu. Det är hans mausoleum. Japp. 2,7 år har den legat där. Never forget. Yep. Sen har jag kollat på Severance. Du har inte kollat på Severance än, va? Nej. Den är bra. Kolla på Severance. Jag tror du skulle gilla Severance. Elevator pitch. Henk skrev ju idag. Aron har ju kollat på Severance och älskade och tyckte den var jättebra. Jag gillar att jag avbröt. Så här, jag vet inte om jag vågar prata så mycket för Aron att han älskade den. Men han tyckte den var väldigt bra i alla fall. Alltså, idag skrev ju Henk i vår gruppchat att han har börjat kolla på Severance. Nej, men det är ju Severance är typ det är en near future där man kan det är några som jobbar på ett jättehemligt ställe. Så de har severat sitt minne, så när de är på jobbet så minns de inte sitt vanliga liv, och när de är i sitt vanliga liv så minns de inte sitt jobb. Så för de som är på jobbet, som är liksom någon kontorslandskap djupt under marken,
Så när de går hem, så här, klockan är fem, nu går vi hem. Och så går de upp i hissen. Och då liksom flippar deras minne till deras vanliga liv. Och sen när de åker ner i hissen igen nästa morgon så flippar det tillbaka. Så för de som är på jobbet så är det som att de aldrig lämnar liksom. Mm. Det blir nästan som en annan personlighet typ. Så för dem är det bara, de åker upp i hissen och sen helt plötsligt är det nästa morgon och de är på väg ner i hissen igen typ. Och så ska de försöka lista ut vad de håller på med och sånt. Det känns ju som ett väldigt liksom fruktbart sci-fi-koncept. Mm, yep. Som man kan göra många roliga kommentarer på arbetslivet med och sånt. Yep. Och kapitalismen och skiten. Ja. Yep. Det är lite, som Hanks gamla idé Nightman och Dayman också. Va, det kom till. Fan, du kanske inte kände Hank då, inser jag nu. Det låter lite bekant, jag tror nog ni har pratat om detta någon gång, men jag kommer inte ihåg. Han och Flegar, och det här var ju innan It's Always Sunny också, vill jag tillägga. Men han och Flegar hade ju kommit på någon idé om att det är Nightman och Dayman och de lever i samma kropp men känner inte till varandra typ. Egentligen är det bara Fight Club på ett sätt. Men Nej, men lite så är det. Och det är ju typ en ny tjej som börjar, eller kvinna som börjar på det här stället. Och hon bara, jag gillar inte detta alls, jag vill säga upp mig. Men då så hennes personlighet som inte är på jobbet går inte med på hennes uppsägning typ. Så hon vill ju bara fly därifrån typ. Och så det blir ju verkligen som att man har två olika personligheter. Och de kallas ens innie och ens outie. och så sitter de typ i sitt kontor och bara, I bet my outie is really cool. And, och så här fantiserar de hur de är och vilket liv de lever när de inte är på jobbet. Typ. Ja. Och sen är det några väldigt roliga detaljer som jag vill prata om, men som är spoilers. Som jag tycker är väldigt roliga. Men det är väldigt mycket så här creepy corporate, alltså det är ju på många sätt typ corporate horror typ. Fast med ganska mycket humor i sig också. Men också med ett bra spännande mysterie som de ska försöka lista ut. Men och så är det väldigt mycket sånt här, de jobbar på någon jävla grej så de knappt ens förstår själva vad de är och så når de massa mål och så får de olika belöningar och sånt som är, och så har de en as creepy supervisor som är så här alltid ler och är jättetrevlig. Men på ett ganska sinister, creepy sätt, typ. Och så är de så här, oh, you reach 75% of your monthly goal. You earned a 5-minute dance music experience. Alltså, så får de välja typ en låt och ett instrument och så får de dansa i 5 minuter. Och så är det, ja, back to work, typ. Och för dem är det ju som sagt som att de aldrig någonsin lämnar jobbet, liksom. Utan de är bara instängda i det här jävla kontoret för all framtid, typ. Ja, väldigt, väldigt bra. Jag har 2 avsnitt kvar, så jag vet inte hur det slutar den. Går den på någon streamingtjänst, eller? Den går på Apple Plus. Ja, ja. Men jag har ju... internet. Vantarna på den på en lite sneaky sätt, sådär. Jag ska inte säga någonting, för då kommer väl FBI och knacka på dörren snart, men... Yeah, thug life. Föreställ mig bara... You wouldn't steal a car? Yes, I would. Om jag hade kunnat ladda ner en car utan att det kostade några resurser eller någonting. Om jag kan kopiera en bil ett oändligt antal gånger så är dess eget värde enligt kapitalismen 0. Så sluta spela kaxiga skitföretag. Yeah. Det hade varit asbra om man kunde bara piratkopiera allt möjligt. Det hade varit hur bra som helst. Sen fattar jag ju så sätt att... för det kostar ju ändå att producera det första gången. Men jag är väldigt sån här, gud, det finns så mycket bra skit man vill ha, musik och spel och filmer och tv-serier. Man kan fan inte betala för allt. Det går inte. Så jag betalar för indiespel. Jag köper väldigt mycket indiespel och skulle aldrig någonsin pirata ett indiespel. Så det är de jag väljer att stötta. Och då tycker jag att jag med gott samvete kan ladda hem Hollywood-filmer typ utan att betala för mig. Pirata indiespel känns ju spontant som definitionen av ondska, tycker jag. Ja, jag håller med. Då är man bra jävla... De är ju redan så jävla billiga också. Och hatar konstnärer. Ja. Och jag menar, vi ser ju vad som händer med hela
För jag menar, så jävla stora delar av problemet med spelindustrin som den ser ut idag är ju specifikt kopplad till hela AAA-problematiken med stora liksom publicistbolag som lägger sig på olika sätt och skit. Ja. Nej, så där, och innan så var det musik. Jag köpte väldigt mycket skivor när jag var yngre. Det är så här, välj en konstform och stötta, och sen kan du pirata alla andra konstformer med gott samvete. Det är min filosofi på det hela. När Frankus har älskat klart med Meritti, så upp, det var snabbt. Bra, Frankus. Färdig! Done! Det är en exotic goods trader i omlopp. Och jag tror att vi kan köpa uran och kanske plastil. Och vi har silver att spendera. Och den här värmefläkten ska vara av. Ja. Okej, iguanor. Det är ganska exotiskt. Neurotramin vill vi ha. Jävlar, vad mycket de har. Det är ju helt sjukt. Advanced components. Advanced components vill jag säga. Vänta, 100 i alla fall. Component 21. Ah, här har de så här så att vi kan researcha healing factors och sånt. Vad är det du? Oh, jävlar vad det blir. Fy fan. Såna healing, inte healing, ja, det är kanske inte asviktigt direkt. Men... Shit, de är fan dyra advanced component alltså. God. Oj, nu trycker du på dina siffertangenter så du blir inte sen. Du får använda dem, du får använda kartorna där uppe. Se till när det blir rätt igen. Ja, nu är det rätt. De köper öl, verkar det väl som, eller? Ja, det gör de. Vi har inte så mycket öl att sälja, vi har lite. Nej, jag har 25. Det är ganska korkat att försöka... Behöver vi våra elephant tusks till någonting? Det kan vi sälja också. Det ska vi absolut göra. Men fan alltså, kolla vad mycket plastil de har. De har inget uran dock. Nej, men plastil kommer vi behöva. De säljer konst. Och en av våra boomaloops är gravida också. Konst och teleskop säljer de. Mm. Det är ju jävligt coolt. Men sen de här techprint-grejerna, kan inte de vara bra? De är ju för också asdyra, men... Techprint, ja. Nej, men det tror jag är att man... Bionics, ja, precis. Vi har inte researchat det ännu, men då kan man ju... Och jumppacks kan man ju bygga, det är ju coolt. Mm. Det har jag aldrig haft. Men och det är ju extremt jävla dyrt. Ja, nej, det är nog inte värt. Men plastil, de har ju mycket vi vill ha alltså, men vi kanske får prioritera plastil. Ja. Den här gången. Och sen spara lite pengar så vi har råd med uran. Föreställer mig bara någon kostymnissechef som har åkt på retreat och hittat sig själv och börjar säga det till sina arbetare under möten. Och så tycker jag att vi alla går hem och mediterar på hur vi kan röra oss framåt tillsammans. Ja, det låter också väldigt Severance-igt. Där har de mycket såna jobbiga uttryck och sånt. För 125 plastil, 197 uran, vad kan vi trolla fram? För coola grejer för det. Den nya serien på Disney, Moon Knight. Ja, det är den nya Marvel-serien. Den följer jag. Har ju snott Henks idé. Fast Henk pratade om att han läste Moon Knight-serietidningarna när han var liten sist vi spelade in. Så han kanske var Dayman som han inspirerades av Moon Knight till det. Det som piratar indiespel är sådana som tycker det är okej att pruta på second hand och gå till välgörande ändamål och som drivs av volontärer. Ja, nej men precis. Jag har ändå sett det, att det ligger uppe sånt på typ Pirate Bay och sånt. Typ små indiespel. Man bara, vad fan. Någon som tittat på SVT's Twitch. Slow TV som filmar en sjö dygnet runt. För att se om någon älg ska simma över. Ja, det är ju stora älgvandringar nu, ja. Nej, men förra året när jag var hemma hos mina föräldrar så hade de på det i bakgrunden, typ. Det var så ändå ganska trevligt. Alltså, det är inget man sitter och tittar på. Men det är ju som att ha typ en sån här öppen eld, öppen brasa TV, liksom. Du vet. Mm-hmm. Du vet, sån klassisk. Mm-hmm.
Liksom man har på det i bakgrunden och så sitter man och fikar och snackar om grejer och sen bara, ah, nu kommer det ju en älg! Precis. Så det är inget man sitter och tittar aktivt på egentligen. Nu kommer jag har precis gett order om att, gett order, vadå? 4 recon armors kommer vi bygga nu. Mm, perfekt. Mm. Bra att ha. Det kommer ju kosta, men... Men det får det fan vara värt alltså, för de är jättebra tror jag. Nu bygger vi inte de här finaste recon armorsen dock. Prestige recon. Vi behöver ju våra resurser till annat. Nej, men du måste titta på Severance, Axel, om du inte vill bli spoilad. För jag och Aron och Henk kommer prata massa om det sen snart. Ja. Nej, Henk har kollat färdigt. Det är 9 avsnitt, sen tror jag det är slut. Jag tror bara det är en miniserie. Jag tror inte det kommer fler säsonger av det, tror jag i alla fall. Och med Adam Scott från Party Down och från The Office, tror jag. Jag har aldrig sett The Office, men jag tror han är med i The Office. Han är med i Party Down i alla fall, som är en väldigt underskattad komediserie. Nej, Parks and Rec är det han är med i. Vem är han i Parks and Rec? Den har jag ändå sett ganska mycket. Mm, han är Ben. Ben, Wyatt. Vem är Ben nu? Ben Wyatt. Jag vet inte. Jag har aldrig sett Parks and Rec heller. Mm-hmm. Jag ska hämta en bärs och inte kissa. Ja, så länge kan någon skriva vem Ben Wyatt är till Axel. Så får vi se om han kommer ihåg. Ben är nörden Leslie gifte sig med. Spoiler! Ah, gifte sig Amy Poehler med Adam Scott. Axel. Mm-hmm. Ben är nörden som Leslie gifte sig med. Ja, han med brädspelet. Som, ja just det. Okej. Okay. Mm, kanske. I don't know. Han är väldigt rolig. Som sagt, jag rekommenderar väldigt starkt Party Down. Det är också en av Arons favoriter. Mm-hmm. Han är ju nästan 50 nu. Han passar väldigt bra som så här lite trött office drone gubbe. Precis, it's about cones. Ja, just det. Det är jävligt. Ja, jag tror jag har sett något YouTube-klipp om detta. Men det jag är ganska roligt. Fan vad jag garvar åt det. Jag kollade på det när jag hade en sån skitintensiv period med att jobba med vildhimmel. Mm. Det var så jävla hard relate. About cones. Shit, nu skördar vi ris här också. Jep. Det är jättebra och vi har börjat jaga igen. Någon måste ju mata hundarna. Det kommer ju nytt avsnitt av Moon Knight idag. Jag är inte jättehukt än så länge. Än så länge tycker jag nog det är den sämsta Marvel Disney Plus-serien. Men det är lite too early to say. För jag tycker de flesta andra har lite... inte riktigt nailat landningen, så att säga. Jag tycker många av dem har varit bra, men sen inte riktigt fått till det på slutet. Jag skulle säga att ingen av dem riktigt har 100% nailat slutet, även om WandaVision hade ett ganska bra slut. Vilka tänker du på då mer exakt? Det är WandaVision, det är Falcon and Winter Soldier. Punisher, eller räknar du Netflix? Nej, inte Netflix-serierna. WandaVision, Falcon Winter Soldier, Loki. Och sen är väl, detta är den fjärde tror jag. Första halvan av WandaVision var inte jättebra. Jag tyckte nog. Även om den kanske inte är askul att se om direkt, så tyckte jag var intrigued första gången jag såg det i alla fall. Och jag tyckte till och med att en del av skämten var ganska bra. Alltså de körde ju... I WandaVision så var ju varje avsnitt ett nytt årtionde av sitcom typ. Så det börjar ju med så här typ en parodi på en 50-tals sitcom. Där de bjuder hem chefen på lunch och måste dölja att de är en häxa och en robot typ. Som är väldigt baserat på typ Genie. Det finns ju någon sån här gammal 50-tals sitcom där det är någon som har en ande typ som... Men och jag tyckte vissa av skämten, jag tyckte så här, jag tyckte den var helt okej. Som komediserie liksom. Ja, men sen har det ju en mysterie också, för man bara, what the fuck is going on? Och så händer det massa skumskit och
lite sånt. Så att det finns ju ett underliggande mysterie. Som de utforskar mer och mer sen ju längre fram i, för varje årtionde de kommer. Och sen så tycker jag själva slutet är ganska tråkigt och så här typiskt Marvel. Men sen slutet efter klimaxet typ tyckte jag var väldigt bra faktiskt. Det handlar ju väldigt mycket om, för Vision dör ju i den näst sista Avengers-filmen. När han har ju en Infinity Stone i pannan, Axel. Mm-hmm. Och så kommer ju Thanos och tar den, så Vision dör. Så hela den WandaVision handlar ju om typ hur Wanda dealar med The Grief. Mm. Och, ja, nej, jag vet ju vad den handlar om. Ja, och slight spoiler genom att skapa en sitcom-värld för henne själv. Typ. Och sen så slutar det med att de flyger runt och skjuter lasrar på varandra och har en typisk sån här superhjälte sista fight. Och den är ganska tråkig. Då är man bara, okej, vad detta allt det ledde till. Men sen det allra sista slutet när hon typ accepterar att Vision är död. Det är jättefint. Då tyckte jag bara, åh, Wanda som är typ spelas av en av Olsen, inte Olsen-tvillingarna, men deras lilla syster. Mm. Och som bara så här bryter på jättedålig random östeuropeiska och bara var en nothing-karaktär på många sätt. Nu är hon typ en av mina favoritkaraktärer. Hon ska ju vara med massa nu i vad heter det nu igen? Doctor Strange and the Multiverse of Madness som kommer nu i maj. Och jag är så himla nyfiken. Så det ska bli spännande. På tal om skådespelare som åldras såg precis Hugh Laurie, Dr. House, ser ut nu för tiden. Var inte beredd på att han helt plötsligt var 63. Jag vet inte ens om det. Men jag tror jag vet House. Det är han som haltar och har en attityd, va? Nej, det är ganska många sådana med den här. Patricia Arquette är med i Severance också. Hon är också gammal nu. Alla är ju gamla nu. Det är bara så det är. Just det, John Turturro och Christopher Walken är med också. Det är jävligt bra. Och jag är en väldigt bra skådespelare. Jag gillar alla karaktärerna. Ja, jag gillar den serien väldigt mycket. Det kan nog vara den bästa serien hittills i år i alla fall. Jag gör ju min klass. Nej, Severance. Ja, jag menar. Jag har ju börjat göra rankinglistor på allt content jag konsumerar som vi presenterar i vårt sista vi sparar varje år. Och Severance ligger bra till på den listan just nu. Ser mycket bra ut, men jag har inte sett färdigt den än. Jag har 2 avsnitt kvar, så det är lite för tidigt att säga. Jag tycker Loki är bästa Marvel-serien hittills, men jag har ej sett Hawkeye-serien. Jag gillade Loki. Jag gillade verkligen speciellt början på Loki, speciellt första avsnittet. Jag tyckte de gjorde väldigt smart av att Loki dör ju också i den sista Avengers-filmen. Men de gjorde ett ganska bra sätt att föra tillbaka hans karaktär, men att han ändå fick konsekvenser av att han dör. Loki är ju, han är ju också lite så här frankusig karaktär. Att han bara, oh my god, jag förtjänar att bli tillbedd och människor är ants that I will step on, typ. Mm-hmm. Och sen så slutar det ju med att han dör. Och sen så, nu så är det Loki från första Avengers-filmen som flyger iväg på liksom en side timeline, typ. Men han får se vad som hänt med honom i main timelinen. Så han blir ju sån att typ, ja, en totalt egoistisk, narcissistisk karaktär inser att the path he's on his way down kommer att leda till att han dör. Så han får lite en tankeställare och liksom... det är ganska fyndigt sätt att göra det på ändå. Liksom. Intressant. Men Loki är en av de få som har... som slutar på en cliffhanger typ, så det ska bli väldigt intressant att se vart den leder. Och jag gillade på många sätt så tycker jag inte slutet var jättedåligt. Men det slutar ju med bara en typ 40 minuter lång exposition dump, typ. Som jag som Marvel-nörd ändå tyckte var ganska intressant. Men det var lite antiklimax på ett sätt. Men jag tycker nog Loki är den näst bästa Marvel-serien hittills. Och jag tycker nog Hawkeye, eller WandaVision är den bästa. Hawkeye!
tycker jag också började väldigt bra, och speciellt avsnitt 3 av Hawkeye när de har en biljakt och hon, den nya Hawkeye, bara plockar random trick arrows och använder. Det är ju en väldigt rolig actionscen. Och där tyckte jag den serien pikade. Men sen så är det typ den som var skurken är ju, ska ju bli, få sin egen serie som en super, som en huvudperson, som en hjälte. Mm. Så det är väldigt sån här typ den riktiga slutliga skurken. Och sen har jag det en annan som man tror är lite skurk, men det är bara en red herring. Så liksom allt det de har byggt om upp till i den serien får ingen riktig payoff, utan detta är ju också spoiler, men vad fan, det är jävla Loki och den kom i december. Ja, vi får en ölskörd ändå alltså. Nice. Fan, vi måste sluta hålla på med det här jävla bomullet alltså. Vi behöver inte mer bomull. Nej. Men Loki slutar ju med att Kingpin från Netflix Daredevil-serien dyker upp. Mm. Du har väl sett Daredevil, Axel? Mm-hmm. Kingpin är ju typ bästa karaktären från de Netflix-serierna 100%. Nästan. Så han är den första när de knyter ihop Netflix-serierna med vanliga Marvel, är att han dyker upp där. Men han har varit liksom, de har hintat lite om typ the big man isn't gonna like this, att det finns någon större skurk typ. Men de har egentligen inte byggt upp, alltså Hawkeye har ju ingen personlig relation till honom alls. Och sen slutar det bara med att han och den nya Hawkeye slåss lite med varandra. Och det är liksom, det blir alldeles för spretigt. Sen så kommer Black Widows syster in och vill ha hämnd. Men hon är ju också en snäll karaktär egentligen. Och hon, den som är skurken i början, är egentligen en snäll karaktär. Och sen Red Herringen, som man trodde kanske var en skurk, var en snäll karaktär. Och sen slutade med typ tre olika storylines som är superspretigt. Och hade de bara fokuserat på Hawkeye ska lära upp nya Hawkeye, så hade det varit asgrymt. Och det var det var i början. Och sen bara började det spreta mer och mer och mer. Och det blev alldeles för spretigt på slutet. And I didn't like it. Yep. Det är min recension av alla Netflix, eller Disney Plus Marvel-serierna. Åh, Patricia Arquette-serien Medium var en favorit när jag var liten. Men den som fick in mig på deckarserien var Jordan Rättsläkaren. Jag känner igen alla de här namnen med Dr. House och Jordan Rättsläkaren och Medium. Jag har aldrig sett någon av dem. Två av dem har jag sett något avsnitt av, liksom. Jag vet inte, vad Patricia Arquette? House kommer jag ihåg att alla älskade att driva med, typ. För att de hade en sån extremt övertydlig stick. Mm. Var inte Patricia Arquette med i typ Scream eller någonting? Jag vet inte ens varför. Nej, det är David Arquette och hon som senare blev Miss Arquette. Courtney Cox. Ja, men vem är det som spelar typ reporten? Det är Courtney Cox. Spelar hon reporten? Mm-hmm. Jag har en väldigt speciell relation med första Scream-filmen. Det var verkligen så här, den definierade högstadiet för mig så jävla hårt. Mm. Kommer jag ihåg. Jag kommer ihåg att Scream var väldigt mytomspunnen. För att, antagligen för att typ jag och mina kompisar var lite för unga för att se den egentligen. Mm. Så det gick massa rykten om att så här, alltså klassiska som alltid sker om typ alla nya skräckfilmer, att så här, och det var folk som svimmade i biograferna och det är en scen. Det var någon, den största grejen som jag kommer ihåg var, det är en som hängs upp i sina inälvor. Mm. Och det är typ så himla hemskt att folk typ spyr och svimmar när de ser det. Och jag bara, what? Och sen när jag såg filmen, jag bara, det hände ju inte alls. Det är ingen som hängs upp sina inälvor i Scream. Men jag tror grejen med Scream som gjorde att den funkar så bra för eller som gjorde att den fick sånt genomslag, tror jag var liksom att den lyckades ha någonting för alla. Därför att dels så, eftersom den är så metakommentar flummig typ, så appellerar den till en massa människor som tycker att de är smarta och gillar att känna sig smarta, för de fattar hur djupt ironiskt hela grejen är. Som till exempel jag i högstadiet. Yeah. Och sen för att det är liksom en klassisk slasher, fast liksom i en för sin tid så är modern upphottad tappning. För det hade ju inte kommit så många sådana filmer på ett tag då. Och så, den är också mycket mer whodunit-ig än typ fredag den 13 och sådana liksom. Mm.
Det är den ju, det är ju liksom ingen övernaturlig slasher på något sätt. Nej, så liksom, och man är, den har ju en ganska grym twist i slutet för sin tid i alla fall. Ja, och jag menar om man för de tidiga teen slasher filmerna, där var ju mördaren mer som en sorts element, alltså en hämnande kraft bara, helt opersonlig, och på en metanivå så straffades ungdomarna för att de höll på med sex och droger liksom. Och där är Scream också ganska så här en modern take på de tropesen, därför att här så straffas hjältinnan för dumma saker som föräldrarna har gjort, och det sociala traumat som föräldrarna har skapat genom en otrohetsaffär liksom. Vilket är, och det som skapar mördarna är ju dels, det är ju två mördare, två killar typ. Ja. Den ena killen är mördare. Nej, det är väl hennes pojkvän, va? Eller? Ja, precis. Och han är ju mördare på grund av hur traumat han fick av att deras föräldrar hade en relation, en otrohetsaffär liksom. Mm. Och därför blir han en toxisk galen man. Och hans kompis blir en toxisk galen man bara för att han så lägre i den manliga hierarkin och hakar på sin coola kompis liksom. Så typ det finns ju liksom en nyare take på hela den biten, du vet, med socialt arv och skit, och ja, att man blir knapp för att ens föräldrar är knappa, och ja, du fattar. Ja, nej, men och, jag vet inte hur mycket typ ledtrådar och sånt som ges under filmen, att det ens går att lista ut vem det var som gjorde det, men det kändes som att det gick. Jag kommer ihåg, för att Scream 2 och 3 var ju inte alls lika bra, men jag kommer ändå ihåg att jag tyckte att de var liksom ganska underhållande att kolla på, just för att man bara satt och fick lista ut vem det var som var mördaren. På ett sätt som man inte gör i några andra sådana slasherfilmer egentligen. Ja, min bild, det var väldigt länge sedan jag såg Scream nu, men mitt minne av den är att det var jävligt sekundärt typ, att det inte riktigt går. Ja, kanske. Men för jag kommer ihåg att jag ändå tyckte att det var en väldigt bra twist att det var två mördare. Det trodde man inte. Ja, det gör ju att det funkar bättre typ. Mm. Och så var man typ, jag tror det är han. Fast nej, nu är han och mördaren i samma rum, så då kan det inte vara han. Och sen bara, jo, det var visst han, för de var två! Mm-hmm. Oh my god! Nej, men så jag gillade nog Scream. Jag fattade inte ironin och metan när jag såg den när jag var liten. Mm. Alls. Men det har jag ju fattat när jag blivit äldre. Fast jag typ inte har sett om den. Men jag har sett YouTube-videor om det. För mig var det en väldigt så här, jag tror det var en av mina första, eller inte första, men för liksom i högstadiet så var det ganska bra stämning i min klass som dominerades av ett kristet tjejgäng som hade fryst ut de två, tre stökiga killarna vi hade i klassen, så de bytte klass. Och då var det liksom bara de rimliga killarna och det här kristna tjejgänget kvar. Så det var ganska trygg stämning i klassen typ, så vi började göra ganska mycket grejer och gå på bio och kolla på VHS och skit hemma hos varandra och sånt där. Och då kom jag ihåg att just deras reaktion på Scream och hur de pratade om Scream skilde sig så radikalt från min och min polares. Vi tyckte ju att det var en av de roligaste filmerna vi någonsin hade sett typ. Inte för att vi kunde artikulera varför då riktigt, men vi såg det ju som en komedi liksom. Och sen kom jag ihåg när Scary Movie kom, så blev jag så jävla amazed, för jag bara, men ni kan ju liksom inte göra en komedi, och ni kan ju liksom inte driva med en genre som en film som driver med en genre liksom. Det blev bara men jag såg den ju typ, eller i alla fall snacket om den gick ju mest i typ mellanstadiet. Jag är väl ändå typ 5 år yngre än dig liksom, så om du såg den i högstadiet så var jag ju nästan typ tidigt mellanstadie liksom. Mm. Så jag tyckte, jag kommer fan inte ihåg hur jag såg den. Mitt största minne av liksom den tidens skräckfilmer var när jag var ensam hemma en gång och typ gick in i mina föräldrars sovrum, för de hade en tv, och bara typ släckte alla lampor och skulle kolla på I Know What You Did Last Summer. Men alltså, och då är man så här inte så himla gammal, och man så här ensam hemma har släckt allt ljus. Typ, jag tyckte den var asläskig. Mm. Mest för att man typ satt och var skraj för jumpscare, så man bara, det är när som helst kan det komma ett jumpscare, men
Men de är ju ändå läskiga, många av de slasherfilmerna, om man inte har sett så mycket skräckfilmer och ändå liksom typ ser dem ensam liksom, och inte typ sitter över ett kompisgäng. Mm. Men Kupanna frågar precis, vad tycker ni om Scary Movie-filmerna då? Jag tycker att ettan och trean är väldigt bra. Och tvåan och fyran är inte så bra. Men trean är en underskattad klassiker alltså. Det är den med Charlie Sheen när de driver med Signs och sånt där. Och de har hela How the hell do you wake up dead? Det är någon som bara, my sister blah blah blah, and the next morning she woke up dead. How the hell do you wake up dead? Because you were alive when you went to sleep. Alltså, ja, det är väldigt roligt. Jag har aldrig sett en hel scary movie film. Nej, och de är... Jag har inte heller sett American Pie. Ja. Har jag aldrig gjort. Det var jag verkligen i helt rätt ålder för American Pie när den kom. Ja, alltså jag var ju en liten subkulturellt identitetsbyggande elitist när de här filmerna var en grej liksom. Så jag tyckte att det var beneath me. Mm. Nej, men jag tyckte nog inte de var asbra, men jag kommer ihåg att hur gammal var jag när typ American Pie kom? Kom inte den typ samtidigt som Scream nästan? Eller nej, den var lite sen. Den var nog när jag gick i gymnasiet, tror jag. Den kom typ 99 eller någonting väl? Mm. Ja, den första filmen släpptes 99. Det var 87, 88, 89. Ja, så då var jag 12 liksom. Mm. Och jag hade ju en bild av att så här, samhället blir typ mer och mer liksom progressivt när det kommer till typ sexuella grejer och sånt. Så det var också någon snack som gick och bara en bild jag hade av American Pie, att det var första filmen som någon visade brösten i. Att det var en grej typ. Det var verkligen så här, åh, hon visar brösten i den filmen. Åh, det är första gången någon visar brösten i en Hollywoodfilm. För vi var jävla 12 år gamla liksom. Så det var ju också en på en sån film som bara, du måste se den, det är en naken tjej i den. Wow. För att så här, 12-åringarna så... Så jag känner att jag kan vara ärlig med det för att jag var 12. Så det är inget jag är stolt över direkt. Men och så kommer jag ihåg att vi såg American Pie 2 på bio. Och typ tyckte inte den var så bra. Däremot så såg vi Scary Movie 2 på bio. Och tyckte inte heller att den var bra. Men typ gjorde narr av den väldigt mycket. Så jag såg den med typ Göran. Vår gode vän Göran. Och så är det någon jävla scen där de driver med... The Exorcist. Och så typ är det att hon spyr jättemycket på en. Och då var vi också så här douchiga typ 12, 13 eller någonting liksom. Och typ satt och skrek ut alla våra skämt i biosalongen. För vi tyckte vi var så jävla roliga. Så det var så här, åh nej, hon spydde, och gud vad äckligt. Och då började prästen typ spy tillbaka på henne. Åh, du spyr tillbaka. Och så här. Så filmen var dålig, men vi hade väldigt roligt. För att vi typ gjorde narr av hur dålig den var. Filmen var dålig, typ började... och ni var också dåliga. Ja, och sen började hon spy tillbaka. Och så var Göran typ, åh, tredje gången gilt. Fast liksom, ja, vi tyckte att vi var medvetna om att hur dåligt det var. Men det var ju väldigt dåligt. Däremot Scary Movie 3, den är bra. Och den bästa av alla de filmerna är ju Not Another Teen Movie. Den är bra. På riktigt. Det är ju med Chris Evans som spelar Captain America. Det är så himla roligt typ när han kommer till skolan och ser han den coola killen. Och så är det sitter det ett porträtt på honom och så ställer han sig så här superdushigt och typ kollar nöjt på sitt porträtt. Och sen fortsätter han ner för korridoren och så är det ett porträtt på honom när han tittar på sitt porträtt. Och så ställer han sig och kollar på det porträttet. Ja, det här är ändå roligt. Nu var det också ganska länge sedan jag såg den, men jag minns att jag såg om dem när jag var typ early 20s liksom. Så jag så här, har jag sett om dem, jag såg dem när de kom och sen såg jag om massa av dem så här Scary Movie och Not Another Teen Movie och Superhero Movie, alla de när jag var typ early 20s, så det var ändå så här typ 10 år senare, så då tyckte jag ju så här, nu har jag sett om dem när jag är vuxen. Men nu är jag så här, jag har inte alls sett om dem när jag är vuxen, för man är fan inte vuxen när man är early 20s, men
Men så jag kommer ihåg typ Scary Movie 2 och 4 och Superhero Movie och Disaster Movie och alla de suger, de är ju asdåliga. Så kom inte här och tro att jag gillar varenda sån sketen film. Men Scary Movie 1, 3 och Not Another Teen Movie. Try to convince me att de inte är bra. Det är de. De är bra. Wow, ett kristet tjejgäng som fryser ut. Väldigt kristet av dem. Säger Signe. Väldigt det, det är kristet. Väl, it's what they do. It's what they do. antingen så fryser de ut andra eller så fryser de ut sig själva så att de ska känna sig som underdogs. Människor är människor. Ja, ja. Helt enkelt. Filmen Signs var lagom traumatiserande för mig. Rev upp min gamla rädsla för utomjordingar orsakad av Mars Attacks. Mars Attacks är också rolig. Lite, den är inte lika rolig. Den borde jag se om någon gång, känner jag. Såg också när jag var väldigt liten. Och jag, Signs, men jag fick lite Signs spoilad för mig innan. Så jag kunde aldrig riktigt ta den seriöst. För det slutar ju med att de inte tål vatten, typ. Och jag bara, det är jättedåligt. Det är smithing. Ja, nu desynkar jag här. Men jag skiter i det. Jag kollar på streamen istället. Vilken scary movie är det som de står över på ett slott och battlen har en liten hand och geggar runt i deras mat? Det är tvåan. Den är dålig. Det är scary movie 2. Och det har jag ett väldigt tydligt minne av att vi bara, det här är så jävla dåligt. För då är det är han i There's Something About Mary som är han som får utslag i There's Something About Mary. Och så har han typ en liten konstig missbildad hand och så är han så här, oh vad god mat det här för jag smakar. Och så är det skämtet typ jättetråkigt. Det här är lite jobbigt, den här rustningen blev inte färdig för att jag trodde att det var crafting Meriti skulle göra, men det var smithing. Och därför så bär han den här. Och den är unfinished. Och jag vet inte hur vi ska göra för att få den finished, typ. Jag vet inte. Började de crafta den fast den inte går att crafta? Jag fattar inte. Nej, hon började crafta den. Men sen så tog jag bort alla hennes grejer utan crafting, typ. Men då visade sig att det här är smithing. Så därför så har hon slutat jobba. Men är det som bär den, då? Va? Det är Isgård som bär den. Men jag draftade honom för att han skulle sluta. Men Meriti kan inte göra något med den. Åh, vad frustrerande. Ja, skitsamma. Det får kanske vara. Om någon bär den till en stockpile typ, så kanske hon kan gå och hämta den. Ja, nu ligger den ju bara där. Men hon kan inte göra något med den. Och om hon blir assigned på hauling så tror jag bara att det enda hon kan göra är att bära den. Antar jag. Ja. Mars Attacks är jätterolig när man ser den i rätt ålder och förstår att det är en komedi för man kan engelska och kan läsa texten. Ja, alltså, ja. Jag fattade ju att det var en komedi första gången jag såg den. Jo, men Signe sa att hon tyckte att hon blev traumatiserad. De besegrar ju utomjordingarna genom att spela Tom Jones, typ. Är det inte något sånt? Jo. Det känns inte så läskigt. Men jag ska nog kanske inte döma någon, för jag tyckte att I Know What You Did Last Summer var väldigt läskig. Den såg jag på bio faktiskt. Tyckte inte alls. Superläskig. Jag vet inte, jag hade ändå någon sorts förväntan på att sådana filmer skulle vara mer som Scream nu liksom. Att de skulle vara mer självmedvetna. Ja, men den var ju verkligen bara så här vanlig slasher typ. Ja, den kommer lite som en uppföljare till Scream. Eller inte uppföljare, men liksom försökte haka på det nya slasher-hype-tåget, typ. Men utan att vara självmedveten eller fatta grejen. Men nej, jag hade nog inte heller tyckt att den var läskig om jag såg den på bio, men jag såg den ensam hemma en mörk natt med allt ljus släckt. Det är ju superläskigt. Nej, annars så är en av de läskigaste filmerna jag har sett, den såg jag i gymnasiet. Undrar om jag pratat om detta, men är det någon som har sett Dead End, tror jag den heter. Den tyckte jag var asläskig. Och den är också såhär liksom teen skräckfilm, super B. Men det handlar om typ en familj som ska åka och fira jul eller någonting. Och så kommer pappan på att han ska ta en genväg genom skogen, på en skogsväg.
Och sen bara kör de på den vägen och den tar aldrig slut. De bara kör och kör och kör och det är en oändlig väg i skogen. Och sen är det typ morsan flippar ut och typ springer ut ur bilen och springer ut i skogen. Och då kommer hon ut på andra sidan vägen igen. Så den är så här väldigt mardrömsk liksom, att så här, det spelar ingen roll hur länge de åker, vägen tar aldrig slut. Om någon fick springa iväg så kommer de bara ut på andra sidan. Det går inte att fly typ. Och så kommer jag ihåg att det står en barnvagn vid sidan av vägen som man måste gå ut och utforska av någon anledning. Och det var superläskigt. Men det kommer jag ihåg att jag tyckte just att det var så himla mardrömskt just att det inte gick att komma undan på något sätt. Mm. Det tyckte jag var väldigt läskigt. Opera är det? Ja, det är inte Tom Jones. Vad är Tom Jones då? Var får jag det ifrån? Jag hade också för mig att det var Tom Jones. Den kanske bara är med mycket i filmen. Ja, att de spelar It's not unusual to be found by anyone. Opera är det, och bidragande faktor till min rädsla var att mitt sovrumsfönster hade perfekt utsikt för att se de blinkande ljusen på himlen från flygplan som gick ner för landning. Nice. Ja. Nej, man ska aldrig döma någon för vad den tyckte var läskigt när den var liten. Nej, det var kul. Ja. Ja, Dead End från 2003. Ja, men Ray Wise. Ska vi se. Quest. Aerial Assault guarded by 9-10 soldiers. Det kan du glömma. 10 soldater. Fuck off. Ska vi mörda 10 soldater? Nej, vi skulle provida 10 soldater. Inte en chans. Jaha, nej, det går inte heller. Nej, och jag måste börja laga mat nu, vill jag bara säga. Yes, okej. Mm. Jag har aldrig sett, vad heter det nu igen? Blair Witch Project. Men jag har sett Blair Witch Project 2. Jag var ganska förtjust i tvåan, jag älskade ju ettan. Jag var ju helt rätt ålder. Alltså den är ju så jävla early 2000s, typ med Gottenbruden. Det var nog, Solar Flare. Ah, ja. Nej men där kom jag verkligen, för då gick jag i gymnasiet. Eller nej, jag hade slutat gymnasiet. Gick typ från 2000. Mm, precis, då gick jag. Det gick typ i sexan eller sjuan. Jag var mellan tvåan och trean någonstans då. För jag tog studenten 2001. Och då kom jag liksom ihåg att jag tyckte att för det var ju med, det soundtracket hade ju massa musik som jag lyssnade på då. Mm, nej men den känns väldigt och den var Axel Early. Det känns ju som gjord för Axel år 2000. 100% mitt i prick var det. Det var det verkligen. Oh, de här kan vi trada med. Nice. Sen tyckte Blair Witch liksom tyckte jag mördrömmar om sådär när jag var 10, säkert fan. Ja, men den var ju också verkligen en sån som var mytomspunnen typ. Mm. För även om jag aldrig såg den, jag har fortfarande inte sett den. Det var ju en sån som bara, som den marknadsföringen lyckades så jävla bra. Och det var ju folk på min skola som bara, jo den är sann, det är en riktig dokumentär, jag lovar. Och sen var det folk som var liksom, nej det snackar skit, det är klart att det inte är för riktigt. Jo det är åh gud. Men det var ju det de försökte med marknadsföringen, att folk skulle tro att det var på riktigt. Och det funkade på dumma skitungar. Mhm. Men hade du någon anekdot om tvåan där, eller vad skulle du säga? Nej, alltså det var precis det du sa, att den kändes extremt Axel early 2000s, mitt i gymnasiet. Sent gymnasiet. Och det är så en extremt annan ton från ettan. Ah, ja, 100%. Det är ju en helt annan typ av film liksom. Vilket på ett sätt är vågat, men på ett sätt också så jävla dumt. Mm. Men det är bara, yay, nu har vi budget, typ, nu kan vi göra en riktig film. Men inte tillräckligt mycket budget för att göra en bra riktig film. Jag trodde också att den var sann då, säger Kupanna. Ja, men när du var 10, då får man tro det. Kom ihåg att jag hyrde Blair Witch när någon kompis skulle sova över och vi ville titta på skräckfilm. Saknar att gå och hyra film. Ja, ja. Verkligen, det var en upplevelse. Jag kommer ihåg en gång, alltså flera gånger, men speciellt en gång som jag kommer ihåg. Så var det typ, vi kunde inte komma överens om vilken film vi skulle se. Så vi såg någon som ingen ville se. Den härliga smaken. Det är också så jävla miss. Ja, det är så jävla typ jag, Aron, Göran och Linus ska gå och hyra film.
Så vi såg fortfarande typ den sämsta filmen jag någonsin sett, fast jag har säkert sett sämre filmer, bara att man minns det så väl. Men vi såg Dracula 3000, som är Dracula på ett rymdskepp. Och då var det verkligen så här, några ville se en film, några ville se en annan film, och vi kunde inte komma överens. Så då tar vi en film som ingen vill se. Vi hade stått i typ filmbutiken, vad säger man? Vad heter det? I så här 45 minuter och bara, nej, nu måste vi fan ta någonting. Okej, men då blir det Dracula 3000. Dracula 3000, alltså. Mm. Klassisk, skulle jag också googla lite på. Jo, men fan, jag tror jag satt, inte den så där legendariskt värdelös, verkligen? Då var den ju inte det, men det är den säkert. Dracula från 2004. Med Casper Van Dien från Starship Troopers. Ooh. Det är han som spelar huvudkaraktären i Starship Troopers. Ja. Det är television horrorfilm. De har ju ingenting. That brings Bram Stoker's fictional vampire Count Dracula into outer space. In the distant 30th century. Despite its name, it's not a sequel to Dracula 2000. Yeah. Ja, själv trodde man den var sann, säger Signe. Tjoho, säger Kushundo. Välkommen in. Tjena, i värmen. Kul att se dig. Jag hörde att ni spelade in på Gotcon. När och var kan man se det? Sjukt sugen. Det kommer på måndag. Nu på måndag kommer det. Istället för ett vanligt riktigt avsnitt. Ja. Det är det perfekta sättet att göra att folk bara... jag hade hellre haft ett riktigt avsnitt. Mm. Men det var vad vi behövde göra. Yep, vi behöver bara hålla skeppet flytande lite här nu. Precis, håller jag på med jättespännande trading här. Så fascinerande att se. Ja, men det är positiva med att ha mycket bomull. Mm. Vi kan sälja all vår klotte. Yep. De hade ju ingenting vi verkligen ville ha dock. Men. Minns inte hur gammal jag var. För jag var inte 7 år i alla fall, så mycket vet jag. Man kan inte se Blair Witch när man är 7. En film ingen vill se, den sanna kompromissen. Ja, exakt. Och ingen kan vara så här, okej, men vi ser den du vill se denna gången, så ser vi den jag vill se nästa gång, eller något sånt. Utan bara, nej! Nu ser den jag vill se. Nej! Ja, men det är ju det där med att... Det är ju bättre att någon blir nöjd än att alla blir missnöjda, liksom. Ja, fast så här i efterhand så tror jag att jag hade aldrig kommit ihåg den filmen vi hade valt om vi hade kompromissat. Men Dracula 3000 kommer jag fan aldrig glömma. Fan, så det är också något som... går för långsamt för oss att laga mat. Trots att jag har faktiskt sett både tidrast och... Oj, maten har ju tynat som fan. Ja, jag vet. Är det djuren eller? Ja, det är djuren. Och sen så har vi haft 2 på matlagning ganska länge nu. Men jag vill ju att Meritti ska göra armors. Men nu med solar flare. El. Vad händer med vår el? Det kom solar flare. Så hon kan inte jobba just nu. Då kan jag ju passa på att laga mat under tiden i och för sig. Känner mig lite ung nu, men mina tidiga horrorminnen vid 10 års ålder var The Ring, The Grudge och Paranormal Activity. Ja, det är ju klassiker. Men det är ju definitivt en generation efter oss, skulle jag säga. Eller 2 generationer efter Axel. Då hade jag lämnat skräckfilm lite, tror jag. Jag såg The Ring på bio och tyckte den var så där, men jag har ett så jävla starkt minne av, de typ öppnar en dörr och så är det något lik där som ser så här helt förvrängt ut. Och då var det en tjej i vår biosalong som gjorde en klassisk sån här Scream Queen, bara... Och det blev jag rädd för. Det var typ det enda jag blev rädd för i den filmen. Jag bara, vad fan? Vad händer? När kommer nästa vi sparar? Det kommer spelas in nu på fredag, hoppas jag. Mm-hmm. Så det kommer nog, det kommer komma lite sent. Det kommer nog komma några dagar. Det är ju denna månaden vi sparar och månaden är ju nästan över. Men det är ju på grund av Gotcon och massa sånt som har gjort att vi inte riktigt fått ihop det. Så att, det kommer komma i början av nästa månad. Sen kommer nästa månads
förhoppningsvis också nästa månad. Så att det kommer bli dubbelt upp nästa månad istället. Men jag tror att min idé är för att vi ska köra fredag eftermiddag liksom. Mm. Så jag tror att min idé... Ja. Så min idé är nog att vi klipper frågestunden vi hade på Gotcon från det vi släpper på måndag. Och släpper det som ett halvt vi sparar. Och sen spelar vi bara in ett halvt vi sparar nu på fredag. Ja, men det är ju smart. Ja, får man göra så? Ja, känner folk att vi... De som är Patreons som var på Gotcon kanske inte tycker det är så kul. För de har redan hört det en gång. Fast alla kunde ju varit på Gotcon. Ja, det var inte så du menade, Jack. Jag menar, det blir inte nytt content för dem. Nej. Ni har väl också hungriga besökare hos er nu? Just det. Ja, de vi förlorar pengar för de här jävlarna. De är inte här just nu. Ja. Nej, men problemet är ju att den här Solar Flaren, ja, precis. Nu kommer den tillbaka. Bra. Då ska det här ordna sig. Wow. Egon lagar mat och Tirastus lagar mat. Det borde räcka. Så får Meritti göra klart de här rustningarna, för de behöver vi. Vi klantade ju till oss och förlorade lite resurser där. Men, ja, på den, ja. Mm. Ja. Det är sånt som händer. Det är sånt som händer. De kommer tillbaka. Bara dikten kommer med, jag är nöjd. Det gör den. Är Morbius Mats, eller? Jag vet inte vem Morbius är. Är Morbius Mats? Dikten kommer absolut komma med i alla fall. 100%. Ja, det är väl allt jag har att säga om det. Det kändes som jag hade något mer jag skulle säga. Jep! Ah! Morbius är Mats! Tjena, Mats! Tjenare! Ja! Okay. Loffes faster kommer på besök. Ja! Shit. Hon är childhood shop kid. Okej. Okay. Vad innebär det? Hon jobbar i en affär. Dina's mother was often ill and it fell to her to run to the store which was their only source of income. Hon har lärt sig om exotiska artefakter och the art of the deal. Och sen var hon skådis som vuxen. Shit. Hon är Iron Wild, Quick Sleeper, extremt social. Region Leading Master. Oj! Kul. På att vara social, det är kul att vara Region Leading Master på att köta med folk. Mm-hmm. Det klarar lite varför Loffe har blivit så god som han är. Undrar om den här elden kan sprida sig bort till oss. Över bron. I och för sig, minan kommer ju spränga bron innan det händer. Så det är nog lugnt. Just det. Ja, det är vårt eldförsvar. Det skyddar inte mot folk. Skyddar bara mot eld. Vi får se. Var det från en blixt eller vart kom den? Ja, elden? Det var det. Shit alltså. Inte skitmycket action det här avsnittet heller, men vi har konsoliderat jävligt bra, känner jag. Jag har fått sålt mycket av vårt tyg, styrt upp lite lagerhållning, överlevt en värmebölja. Och vi får faktiskt in en till skörd humle och malt här. Vi hade ju 26 köttätande kor, det var ju ganska actionat. Ja, det hade vi. Men det blev ju väldigt odramatiskt att hantera dem. Ja. Vi smög oss ut. Ja. När de sov helt enkelt, då hade jag all dem. Men så har vi fått prata lite skräckfilm. Mm. Lite klassiska early 2000s filmer. Oh, där nere brinner det ju massa också. Den elden är farligare kanske. Fast där nere finns inget trä. Eller vår byggnad är inte gjort av trä där nere. Jag kan komma på mer klassiska early 2000s filmer. Åh, nu börjar det regna. Det var ju skönt. Skymning får ställa tronrummet. Ja. Det har blivit undignified. Mm. Sen är det dags att spara och runda av faktiskt. Ja! Mm. Jag ska kolla färdigt på Severance. Jag har 2 avsnitt kvar. Sen ska jag gå och lägga mig. Ja, jag ska också gå och lägga mig. Jag är så himla trött idag, Axel. Det är så synd om mig. Jag måste till kontoret imorgon också. Jag måste jobba imorgon. Jag brukar egentligen inte jobba på torsdagar. Ja, det är så synd om mig.
Just det, det har vi inte pratat om. Men det blir ingen stream imorgon. Men det skrev jag ju på Facebook i och för sig. Men ja, detta var veckans stream. Mm. Som vi nu ska runda av faktiskt. Ja, vad mysigt det var att ni orkade streama för oss idag. Så ja, men det är ju... Klart. Ja, jag lider aldrig av att streama. Det är supertrevligt. Jag bara känner att jag måste förklara varför det inte har varit så mycket aggressiva rants och sånt. Jag rantade i och för sig lite där om när man var tvungen att välja sin egen mat och sånt. Och så rantade jag lite om Marvel. Jag har rantat ganska bra, bara att jag inte har varit så aggressiv. Jag har inte varit så mycket bett i mina rants kanske som det brukar kunna vara. Ja, just det, och sen om att folk som säger meditation, ja, nej, jag har ändå varit ganska grinig och gnällig idag på ett positivt sätt. Ja, tycker jag. Jag tyckte du realiserade grinigheten du kände mot oss igår när vi sa att det inte var någon Facebook-post uppe ganska bra. Nej, just det. Gjorde du bra. Alltså, där är så farligt är det inte egentligen. Nej, du beskrev ju bara hur du kände då på ett plan. Mm, precis. Men sen, nej, det är ju roligt att folk bryr sig. Så sett. Ska läsa sista här. Min grej när jag gick i högstadiet var att köpa dåliga filmer på ICA från deras låda med typ 2 för 99. Jättedåliga med skärmiga filmer. Wishmaster, jättebra film, en av mina favoriter. A Love Song for Bobby Long. Det låter lite, båda de här låter lite bekanta. Vi får prata mer om klassiska early 2000s-filmer. Jag tycker ju att det är early 2000s som media peakade. Det var då det var som bäst. I alla fall för den det var då det gjorde bäst tonårsfilmer när jag var tonåring. Konstigt. Väldigt konstigt. Vilket sammanträffande ändå. Att det var just när du var tonåring som... Så var det. Jag skulle säga 99 till 2009. Då gjorde de bästa tonårsfilmerna. Hur gammal 2000... var du då? 12 till 22. Mm. Ja. Det var bäst. Då peakade ju mänskligheten överlag. Allt peakade då. Då hade vi Paradise on Earth. När jag var 12 till 22. Sen har någon anledning där. När man började närma sig mitten av 20-årsåldern så tyckte jag världen tappade sin magi lite. Av någon helt utomstående anledning. Det var en helt perfekt stream, säger Signe. Ja, men tack. Tack, helt rätt nivå för dagens mående. Tack. Behövligt. Och gjorde den perfekt för dig. Ja, alltså det är ofta man är typ trött eller grinig eller liksom lite nere eller så. Men vi är ju masochister, så vi gillar ju att lida. Så ja, att när, ja. Jag tycker alltid det är väldigt trevligt att göra streamen. Jag blir alltid väldigt glad av det om jag inte är på bra humör. Så det är gött. Ja, jag med. Och som sagt, jag gillar att vara arg och gnälla och klaga på skit och tycka att skit är dåligt. Så att ju mer negativ jag är, ju bättre mår jag ju. Så är det med det. Ja, men vi ses väl nästa vecka då. Onsdag, torsdag tror jag vi kommer köra som vanligt igen. Nytt avsnitt av Moon Knight idag. Nya säsongen av Deep Rock Galactic kommer imorgon. Gud, vilken rolig vecka vi har framför oss. Hurra, hurra. Hurra. Tack så mycket för ikväll. Tack för att ni har kollat. Vi ses och hörs. Puss och kram. Hurra, hej då. Gott, säger Mia. Ni är veckans höjdpunkt, säger Kupanna. En på er allihopa. En.